Du, har du funderat på någon bra hook nu då? Du som är någon form skolad i hooks, tänker jag. Ja, herregud alltså. Men jag tänkte bara så här, liksom, du kan ju suga på den. Jag brukar klippa lite så här introt så får vi se vad det blir. Liksom. Men jag tänker så här, idag ska vi snacka lite marknadsföring. Typ, bland annat. Och du, Leo Heibel, du har ju varit marknadsdirektör eller marknadsutvecklare i ett gäng olika scale-up-bolag. Jag har jobbat med marknad och sälj liksom, i mina egna bolag i 20 plus år. Och de som inte känner till dig vill göra en snabb hisspitch. Ja. Nej, men som du nämnde, jobbat med marknad av någon så här, alltså egentligen ett så här, en slump. Sen jag egentligen pluggade. Att jag fick ett extra jobb på en PR-byrå. Och då liksom började jag intressera mig för det. Och sen har den bollen bara eskalerat in i att jobba som marknadsansvarig på massa bolag, sen marknadschef. Och sen haft tur att hamna på liksom, så här häftiga techbolag som har vuxit väldigt snabbt och lärt mig massa där. Ett så här HR-techbolag som heter Benify som var en otrolig upplevelse. Och sen också senast Doktor.se som är en av de här vårdapparna som växte extremt mycket de senaste åren. Och då har liksom, så min roll i det har ju blivit lite så att man har ju blivit den här marknadsföringsexperten genom åren, genom att lära sig och ha en liksom, nyfikenhet på hur människor fungerar och så. Det är ett roligt ämne, tycker jag, marknadsföring. Det handlar ju alltid om att få folk att göra någonting. Exakt. Genom kommunikation. Så att det är många liksom, mycket kunskaper som samlas där, tycker jag, i ett. Så att, det är ett roligt ämne och kul. Ja, man får möjlighet att experimentera liksom. Verkligen, det får man ju. Och alltså, det är en sån konstigt ämne just för att alla runt omkring en är, alltså på ett sätt är det ju att ingen kan det. Alltså, det är min bild. Men det är också så här att när du jobbar med det, då är du ju alltid omgiven av människor som berättar för dig vad du borde göra. Alltså så här, experter, just för att alla kan ju ändå se marknadsföring och sådana bitar. Och det där är både en tillgång och utmanande, tycker jag, när man jobbar. För att det är ju en tillgång för att alla är ganska engagerade. En del människor kanske har en problem med sitt jobb att folk fattar inte ens vad jag gör. Alltså, jag vill inte ens prata om det för att folk bara zonar ut. Medan det här är ju verkligen ett ämne där folk börjar brinna och engagera, men det kan också vara lite utmattande ibland. Ja, men jag tänker ute på LinkedIn exempelvis också. Exakt. Där är det ju så här, primärt skulle jag säga nästan säljare som säljer till andra säljare. Eller marknadsförare som säljer marknadsföring till andra säljare eller marknadsförare. Så att det liksom, det här liksom jobbiga jobbet ser man ju inte riktigt ofta. Nej, mycket solskenshistorier. Exakt. Eller alla alltså, vill ju sälja sitt förenklingar liksom, i hur lätt. Ja, men jag tänkte bara liksom, för att sälja in det här avsnittet då, till lyssnaren på något sätt, så tänker jag mig liksom att för alla företag, jag har jobbat väldigt mycket med olika typer av marknadschefer och founders och det känns ju som att det har hänt väldigt, väldigt mycket liksom, de senaste 5 åren men också de senaste 10 åren i hur marknadschefer jobbar, vad som funkar, hur internet funkar, hur sociala medier funkar, hur man ska jobba med content och så vidare. Och det liksom hålls ju utbildning på utbildning för personer för så här, skapa inlägg. Så vi kan ju börja lite där för en som inte är helt liksom, insatt. Alltså en ny person i en marknadsroll. Vad är skillnaden mellan liksom, ett inlägg och content enligt dig? Ja, men alltså så här, jag tycker så här, alltså det kom liksom för några år sedan, då började man ju prata väldigt mycket om så här, då blev det ju inne med liksom något som kallades för content marketing. Och det var väl kanske 10 år sedan. Eller var det liksom HubSpot? Ja, det var HubSpot-eran där liksom. Och då, hela den eran byggde ju på egentligen att om du skapar liksom bra innehåll, då kommer människorna till dig. Egentligen. Och det är liksom en ganska tilltalande strategi egentligen. Och det blev då väldigt inne med att liksom prata om så här thought leadership. Att lite du ska vara liksom thought leader inom din bransch och så.
Och det är ju fortfarande ganska populärt. Eller man ser ofta bolag slänga sig med det. Men det är ju ganska svårt att leva upp till. Att lite så här, alltså kan du verkligen skapa thought leadership-innehåll? Alltså har du den kunskapen? Hur många människor egentligen besitter den och sådana bitar? Men jag vill bara flika in där, för att det som jag känner att i många fall de som tar på sig den hatten, lite grann så här, personen som vill bli president, den personen man inte vill ha som president, lite så här, om man anser sig kunna tillräckligt mycket för att liksom vara en thought leader, då har du ju inte förstått att du förmodligen inte vet någonting. Nej. Men det kanske bara är liksom lite så här cyniskt. Men alltså så här, det är liksom så här, och det tog ju fram någonting content marketing som var lite det här bara, okej, men om vi ger människor något värde, då kanske de vill vara med oss. Och på något sätt så här, när man jobbar med marknadsföring så försöker man ju alltid, det är ju egentligen, alltså marknadsföring handlar ju alltid om att få en människas uppmärksamhet. Och innan liksom digitala medier och sådana bitar, då kunde du ju i en helt annan utsträckning kanske köpa uppmärksamheten. Det enda du gjorde var att du gick in och du kunde köpa en tv-spot. Och då hade du människor framför skärmen som kommer kolla på det här. De kan självklart gå bort. Men det är ändå så att du fick människors uppmärksamhet under en period. Och det som hände liksom, det som sen hände med liksom den digitala marknadsföringens intåg, min analys är lite så här att det där med att kunna köpa någons uppmärksamhet, det har blivit mycket svårare. För att du kan ju köpa liksom impressions, alltså visningar av dina annonser. Men tittar människor på dem? Engagemanget. Och jag tror att det är väl lite ur det som kanske egentligen content marketing då är fött, och liksom den här innehållsdriven marknadsföringen, att liksom, om man tittar på så här marknadsföring förut, så var det så här, man hade earned, som var liksom, då var det innehåll som folk ville läsa. Du kanske fick PR eller någonting, eller du kommer ju från liksom en SEO-bakgrund också. Där har du ju hela den här... du vet, den biten liksom, den förtjänade liksom. Sen så hade du det köpta. Och så de här bitarna och sådana bitar. Och nu är det liksom som att allting rör sig lite mot att det måste vara earned, även om du sätter pengar bakom det. Och det tycker jag är en jäkligt intressant utveckling. För att om du ska göra vi säger att du säljer, du har startat ett nytt ryggsäcksföretag. Och så ska du ut och marknadsföra den här ryggsäcken, och så tänker jag, men jag ska göra det på Meta, alltså Facebook eller Instagram. Och så gör du en annons där du i ChatGPT eller någonting får fram en bild på din ryggsäck och sätter priset. Och säger, det här är en jättebra ryggsäck. Och så börjar du trycka ut den här som en annons. Då kommer du betala för varje visning. Men det du kommer märka ganska snabbt är att människor ser att det här är reklam. Och de kommer liksom säga, okej, men... Och vad gör du själv när du får reklam på Insta? Ja, alltså man scrollar ju vidare, men sen är det ju också så att beroende på vilket kaninhål man är i. Exakt. För jag gillar ju inte Metas plattformar generellt, så att jag är ju inte inne privat där, utan jag är inne där som entreprenör eller marknadsförare. Men de har ju sin regel att 4 stycken organic och sen är det en ad. Så att det är ju väldigt mycket sponsrat. Och är man i liksom marknadsföringskaninhålet, just som jag antar du också är, då är det ju alltid så här ökar du conversion, så här. Så man blir ju bara sur. Man blir sur, men ibland är det något som fångar en. Absolut. Och då är det ju ofta det här att det känns inte riktigt som reklam, tycker jag. Att det är så här, liksom, det är någon där som ändå är med och ger ett värde. Ja, men då är det autenticiteten. Exakt, och det är autenticiteten. Men det har ju också de här, så som jag ser det, gällande, liksom, om vi bara backar tillbaka till den här, vad är ett inlägg versus content? För att många liksom, som ska komma igång med, liksom, man har startat ett bolag och så, hur ska jag ska börja skapa inlägg på LinkedIn eller någonting, ska jag skapa något inlägg? Content är ju mer liksom, men det är ett större värde nerpaketerat enligt mig till någonting som... Till en distributionskanal som råkar vara ett inlägg. Ja, men jag tänker, de som jag stannar med och tittar på, det är ofta de här marknadsföringsgurusarna som ändå har liksom spelat in en ganska high production value reklamfilmaktigt. Men det är snabba klipp, det är så här pop. Men det är välgjort. Det är välgjort. Man bjuder på något. Man är inte rädd, man liksom gatekeepar inte sin kunskap. Och sen också så här, den här våga vara cringe liksom. Verkligen. Det får vara cringe. Ja, absolut. Och liksom så här, och det där är så jäkla tydligt liksom över, alltså, och den skiftningen tror jag har hänt de senaste åren liksom, att det här
autenticiteten är så himla viktig. Sen kan du nå den på olika sätt. Det är inte alltid att allting måste vara fult. Även om det är ett bra sätt att få någonting att kännas äkta. Liksom, att det faktiskt inte är så snyggt. Men det är det här att man känner här att okej, men här får jag någonting av att titta på det här. Och så fort du har hittat en sån annons, då helt plötsligt betalar ju mindre per visning. Du kommer betala mindre per klick. Du kommer i förlängningen betala mindre per konvertering. I allt det här. Så att allt det där hänger egentligen ihop. Och det är väl det som är liksom content. Att content är liksom hela... Alltså, på ett sätt kan man säga bara content-innehållet. Men egentligen så här, när man pratar om content och att man ska jobba liksom lite så här content first. Eller liksom med det först. Då tror jag att det handlar om att liksom se innehållsskapandet som det mest centrala i om du kommer lyckas eller inte med din marknadsföring. Är det din analys att det är så? Jag tror det. Alltså just nu tror jag det är så. Och jag tror att det också handlar om att liksom så här, vad rör sig allting? Jo, men allting är extremt algoritmbaserat. Och allting optimeras på vilket engagemang det ger. Oavsett om du lägger ett inlägg och bara låter det leva organiskt, så är det så här, stannar folk upp, tittar de, läser de det, likar de det, skärmdumpar de det, skickar de det vidare. Ja, då får det mycket visningar. Samma sak med en annons. Stannar folk upp, likar den, får en högt engagemang, ja, då ses det som lite premium inventory i de här plattformarna. Och de märker att, för att de vill ju serva folk med annonser som folk inte stör sig för mycket på. För då blir ju upplevelsen av Instagram bättre. Och då får de längre totaltid på Instagram och sina användare. Och det är väl där liksom, alla de här har gått ihop liksom till en, där det handlar om att hela tiden tänka sig så här, bara, hur kan jag skapa ett högt värde här? Och sen kan jag efter det sätta en budget bakom det. Där tror jag att marknadsföringen har hamnat. Och då också särskilt nu när man tittar på, du jobbar kanske också mycket i både ads manager på Meta och TikTok och Google och allting. Ja, men jag har ju tyvärr, även om jag inte liksom är inne där personligen jämt, så liksom, alltså, i och med att jag har drivit en byrå i 20 plus år, men då vet du. Och jag har ju aldrig haft ett säljteam heller. Nej. Utan vi har ju bara sålt med marknad. Det är därför jag tycker det är så intressant. Och många frågar mig saker och jag kan svara på frågor, men jag skulle aldrig ta på mig hatten marknadsexpert, för att det är så här... Det är så jävla mycket olika grejer. Så men jag bara liksom, om vi tar några olika exempel. Jag har en kollega som driver ett litet bolag inom snus, inom nikotin, som försöker komma igång. Och du har ju en bakgrund också kring liksom, reglerade branscher där med doktor och marknadsföring. Det är liksom ett enmans, tvåmans, tremansbolag. Sen så tänker jag mig att vi kan föreställa oss ett företag som är etablerat men som har en säljkultur först och inte fattar marknad alls. Och sen har vi liksom ett annat, kanske ännu mer etablerat, lite mer så familjeföretag, business to business, det är där jag ofta jobbar. Men du har kanske 1-2 marknadspersoner där. Men det finns så många olika kanaler och det som funkade för 5 år sedan funkar inte idag. Vad ska man foka på? Ska man ut på LinkedIn? Ska man skicka nyhetsbrev? Ska man skapa podcast? Alltså så här. Gud, ja. Ja, det är liksom, alltså, som du öppnar tv, det fanns liksom, jag menar, bara för 30 år sedan så fanns ju inte ens reklam i Sverige överhuvudtaget, förutom på biografer typ, liksom. Och nu sitter vi här med bara, allting är så super oversaturated liksom. Så vad vill du, om vi tittar på de här 3 exemplen, vad vill du börja någonstans då? Ja, men ska vi börja i småskaliga och sen absolut. gå uppåt? För att börja med min kompis Snusmannen. Eller hur, snusbolaget. Ja. Och det är ju det är ju extra svårt eftersom att det är så reglerat också. Ja, du kan ju inte köpa och du kan ju inte säga vad du vill. Du får inte, exakt, och du är liksom både i lag och av de här plattformarna gällande att synas och sådana bitar. Så att där, om jag drev en sån grej, då skulle jag nog börja med att fundera på om, för jag antar att det har en ganska liten budget och så också. Alltså det är ingen liksom... Ja, men det finns ändå liksom riskkapital, så det finns en budget, absolut. Ja, men liksom så här, jag skulle fundera på att det mest hållbara då skulle ju vara om man lyckades liksom bygga en liten hype kring den här kompisen. Alltså i ett första steg. Som person. Just det. Är du med? Alltså, för att det är det man ser också, att människor älskar ju att följa människor som är ute på en resa. Och alltså så här, kan han eller hon få en hype kring sig själv i den här satsningen, i vad man gör, bygga ett engagemang och så kring det,
då är man ju liksom, då sitter man ju i kontroll över sitt egna snack och sitt egna narrativ. Och det är också den typ av liksom så här, om man sen kollar lite längre när vi jobbar med liksom, både B2B och B2C-kunder faktiskt, så är det så här, en av de starkaste annonsformaten som finns idag fortfarande, det är att sätta grundaren framför kameran, låta den berätta vad den försöker göra och så. Och det skulle ju den här personen kunna göra utan att ens nämna snus. Eller hur? Men jag tänker det, för att jag menar, som det här poddformatet, liksom. Det heter bara Robert, jag sitter här och snackar om liksom, vad fan och hans moster. Har egentligen inte någonting med mina andra liksom, affärsåtaganden att göra. Men jag tänker också liksom, i contentvärlden, du har etablerade bolag som liksom blir tagna lite på sängen för att marknadsvärlden har förändrats. Och sen har du ju de här uppstickarna, liksom. Du har Mustiga Mauri som bygger publik. Du har Bianca Ingrosso och liksom det gänget som egentligen, de bygger en following baserat på liksom inga produkter, liksom, det är någon, i vissa fall någon typ av värdering kanske, eller bara så igenkänningsfaktor. Och sen försöker man koppla på en produkt eller något sätt att tjäna pengar där. Det där är ett jättebra exempel, för egentligen det de gör är att de bygger ju, alltså när man är där och redan har startat bolaget, då kanske man tvingas göra det parallellt då, bygga sitt varumärke och bolagets. Men det skälet till att influencers kan lyckas så är ju för att de har byggt ett otroligt starka associationer kring sin person som sen är överföringsbara på en produkt. Och det är väldigt intressant att följa och se. Men det är därför de också ofta får svårt sen, du vet. Alltså man ser ju ofta det att till exempel, nu har inte jag någon detaljkunskap om Kaja här, men vad jag har förstått så har de ju ganska svårt att gå in i länder där man inte har en penetration av Bianca Ingrosso. Och det beror ju på att den enda distributionskanal man har lärt sig är genom en liksom grundardriven influencerförsäljning. Och den är inte lika skalbar. Däremot, och den är ju särskilt inte lika skalbar om du är en svensk influencer. Sen kan du fortfarande bygga ett otroligt bolag i det här, men om du jämför det med att vara en av USAs största influencers och starta ett sminkmärke och vad det blir för bolag. Ja, eller Mr. Beast där, eller han säljer choklad som inte smakar något speciellt liksom. Ja, men det märker man ju också att det de gör, om man tittar på Mauri där liksom, som han skapar ett chipsmärke. För att det är så här, ja, men han kollar på sin målgrupp. Exakt. Det är liksom barn som gillar honom och använder så här, lite fredagsmys ju. Liksom, han skapar content för fredagsmys, säljer chips. Klockrent liksom. Men många av de här lite så här etablerade bolagen, ett business-to-business-bolag som har 20, 30, 40, 50 år i ryggsäcken och inte är med på det här personal branding-tåget överhuvudtaget liksom, och har en väldigt tydlig kanske nisch, vi jobbar med den här industrin eller sådär. Det är där lite grann dialogen hamnar nu. Liksom, vad fan gör man? Så här, hur når man dem? Ja, och de kan ju vara väldigt så här, rädda för att, alltså de är ju ofta också så här, det finns ju någon rädsla, så fort bolag blir lite större, då är de också rädda för att sätta så här personer i centrum. För att då är man så här, tänk om personen slutar, alltså om det inte är en grund, alltså så här, det är lite den också. Och Janne och Bengt vill inte vara på kameran. Nej, och Janne och Bengt, exakt, och sådär. Och det där är ju svårt, men jag tror lite så här att, lite för att gå tillbaka till liksom när vi pratar om innehåll och sånt där i början, att liksom vad är ett bra innehåll? Alltså att våga ge. Det måste man som bolag också våga lite så här, okej, men du måste våga satsa på en anställd. Även om den kan sluta, då får du väl hålla den kvar. Om det är någon här som faktiskt vill synas. Och sådana bitar. För människor följer människor. Och vi måste visa människan bakom om vi ska få den uppmärksamheten som krävs. Sen har ju ofta de här stora bolagen en otrolig fördel i att de har ju faktiskt kända varumärken. Med en trovärdighet i sig. Och men det är det som är grejen. Ofta är det ju, och också Janne och Bengt som ett exempel. De är ju så här, i den specifika nischen. För det stöter man ju på mycket när man jobbar så här, nej men vi säljer inget via hemsidan. Vi säger så här, det är relationer och han känner alla i branschen. Det är så här, okej. Så att det finns ju en väldigt tydlig personal brand i den nischen ändå. Men sen handlar det ju om att liksom, okej, hur skapar vi någon typ av automation kring det ju, eller hur? Absolut, och där tror jag också att lite så här, och där har ju den, om vi hoppar upp där lite, liksom de olika utmaningarna, liksom din kompis där med snusbolaget har ju fördelen i att din kompis kan ju bestämma själv. Alltså så här, och rapporterar till kanske sig själv, kanske någon investerare, men lite så här, kan ändå vara så här,
Jag tror att de... Ja, men där har du ju en startup. Exakt. Liksom. Där liksom, det finns inga riktiga regler. Kan liksom. agera snabbt och så. Sen är det så här, helt plötsligt så har vi om vi har en liksom marknadschef som sitter på det här liksom 50-mannabolaget. Just det. De är 2 pers. Det kanske är en marknadschef och en marknadskoordinator. Ja. Du vet, som gör lite, som är lite allt i allo, kan lite grafisk design, kan lite ja men du vet. Ja, men man har gått någon typ av marknadsutbildning och sen så och liksom ute i arbetslivet. Ja, liksom. och de sitter där och bara, men vi ska göra marknadsföring och vi vill nå ut mer, nu ska vi börja satsa pengar. Och då får man ju, och så går man då till en vd eller en CFO eller någonting och pratar om det här och så får man ju alltid den här svaret att ja, om vi får pengarna tillbaka kan vi satsa hur mycket som helst. Just det. Alltså, den är ju liksom så här, och det är ju en självklarhet. Alltså så här, det är för att om det var så skulle det ju vara nästan ett arbitrage på marknaden. En krona in och en ut. två Och liksom, pengar in. Sådana situationer kan ju uppstå ibland i marknadsföring under korta perioder. Men ofta så är det ju i en sits där du kan kanske omöjligt mäta det. Och om du mäter det på det sättet så att du ser de siffrorna är troligtvis för att du mäter fel. Att du kör någon Google Ads-kampanj och så har du in bolagets brand i den kampanjen som egentligen beror på att varför söker folk på det här bolaget då? Jo, det är för att du har byggt det här stora starka varumärket under massa år och den här produkten som du kanske lagt flera 100 miljoner på som gör att folk söker efter dig. Det är inte marknadsföringen som driver det. Och där tror jag att liksom, där kan man ju hamna i en liksom rävsax när man är marknadsansvarig på den typen av bolag där man måste visa den typ av förhållande för att få pengar och kunna göra rätt saker. Samtidigt vet vi också att liksom så här, när man kollar på forskning och så inom alla kategorier egentligen handlar det om att liksom, om du har hela din... Man brukar ju prata om... på engelska brukar man använda det här begreppet total addressable market. Just det. Som är liksom den totala marknad du skulle kunna sälja till. I pitchdecket. Ja, exakt. Den är liksom, ta med det här. Liksom. Men sen rent statistiskt så är det ju så att alla kan ju inte köpa hela tiden. Och det kan ju bero på att man har precis köpt. Vi säger att du säljer ett CRM. Någon har precis köpt HubSpot. Då kommer de inte byta. Alltså det är omöjligt. Du är invested. Ja, men det går inte. När de implementerade HubSpot för en månad sedan. Då är den out of market liksom. Och det kan finnas massa skäl. Budgetneddragningar och sånt där. Så att liksom, rent statistiskt så brukar det vara ungefär 5% som hela tiden är i marknaden. Just det. Alltså redo att köpa liksom. Och 95% utanför. Och risken med när du liksom då hamnar där i att du ska hålla på och marknadsföra och så är ju att du börjar fokusera extremt mycket på de här 5%. Och försöker liksom visa ett sammanhållning mellan när de går in och köper dig och din marknadsföringsinsats. Men det som visat sig i all så här marknadsföringsforskning och sånt är att när människor går från att vara out of market då, i de här 95% till in market, då har de ofta redan en lista i huvudet. Just det. När det gäller alltså, vad de ska köpa. Mind, liksom. Top of mind. Alltså det är lite så här, jag brukar tänka på, alltså egentligen är det så här, vad är ett varumärke? Men det är hjärnans Google. Och det är liksom så här, det är de här som kommer upp bara när du tänker på att du behöver en viss produkt. Just det. Innan du ens har googlat. Och i ungefär 80-90% av fallen, då är det ett av de bolagen som personen sen köper. Och då är det så här, vad händer då om du bara fokuserar på de här människorna? Är det olika mellan produkter och tjänster där? Alltså man har gjort såna här, jag kollade lite i de här liksom studierna för ett tag sedan och det är liksom, alltså hur många som är in market liksom. Den varierar bara mellan liksom typ 4 och 7%, lite så här, oavsett om det handlar om blöjor och så, för det är bara frekvensen. För folk, alltså när det är stora köp är de in market längre. När det är små köp är det så här, det är bara en dag liksom. Ja, exakt. Och du har ju också liksom snabbrörliga konsumentprodukter. Men sen respektive liksom så här, om vi tittar på business to business, förlåt nu. Ja, precis. Nu förstörde jag din loop här. Nej. Men liksom, om du har en säljprocess på liksom ett år eller någonting sånt där, vilket många liksom, businessbolag är i, då är det ju ännu viktigare att vara där på något sätt. Absolut, och du måste vara där redan innan. Och då, men det du ofta kan hamna i är att du tvingas på grund av liksom hur krav och diskussioner och sånt ser ut, att optimera för att vara där när de kommer in market. Alltså i de här, och då är det för sent.
Så att liksom så här, jag tror att många fler... Kan du ge ett exempel på hur en sån optimering ser ut? Ja, men det skulle vara till exempel att man bara, alltså man kör bara liksom ren performance marketing. Typ Google Ads. Du kör Google Ads, du kör lead forms på LinkedIn. Alltså som är så här, fyll i här om du vill köpa vårt CRM. Vill du boka one-to-one? Ja, boka en sales demo nu på LinkedIn. Du kör bara den typen. Ja, men då ska man vara superhungrig som mottagare. Alltså då är du ju ute och köper nu. Ja, du står med pengarna så att säga. Du står med pengarna, du har träffat de här, du har redan bokat möte med de här som du hade i hjärnan. Eller så bara, visst, de också. Ja. Men då har du redan hört talas om de här lite. Det är liksom den typen. Och du kan ju bygga någon form av liksom, alltså en kalkyl där du visar rent attributionsmässigt så här. Ja, men kolla här, vi nådde de här, de kom in på demos och sådana bitar. Men om du ska bygga, alltså du ska växa och du ska bygga långsiktigt, då måste du finnas där innan. Och då måste du göra de här sakerna där du vågar säga dig själv lite så här, bara, okej, men målet med den här aktiviteten är att vi ska bli kända hos vår målgrupp. Och är det att starta en podd? Är det att hålla ett stort härligt event där vi bjuder liksom hela branschen varje år? Är det att jag är jätteduktig på de här frågorna? Jag börjar prata ut och lägga ut korta videos om det här på LinkedIn. Men de här grejerna som inte är att personen måste vara aktiverad just nu, utan någonting som de här människorna alltid är intresserade av. Och om man vågar ta det steget och se att vissa typer av aktiviteter faktiskt inte ska vara så att vi kan se att det här ledde till en sale nu. Det är då du kommer få de salesen sen. Men att ta med folk på den resan lite, särskilt som kanske ensam marknadsförare i det här 50-mannabolaget. Det är ju en resa man måste göra tillsammans. För att om du bara går ut och gör det utan att visa på någonting, liksom, några siffror eller någonting och bara säga, men det här är... det här, vi ska bli kända och så, det här kommer vi se på sikt, då blir du ju slaktad och du får ju sparken, tyvärr. För att den kunskapen, om du inte har tur och har en chef eller vd som kommer från det här hållet och förstår det själv liksom. Så där tror jag att liksom, nu är det en väldigt lång utläggning här, men jag tror att liksom lite våga tänka att man ska bli känd. Men om vi tittar på det där kändisskapet då, för om man lyssnar på experterna så är det ju väldigt mycket så här, okej, hitta din ICP, alltså Ideal Customer Profile, det här är din idealkund, hitta den personens eller liksom det företagets pain points, adressera det, skapa lösningar, alltså väldigt nischat HR-content. Och sen liksom typ HR-podden, säljpodden, vad fan det nu är för någonting. Svårt att tänka mig att lyssna på 100 avsnitt av liksom samma ämne, men each to his or her own, speciellt på fritiden. Och sen så har du ju just den här liksom typ av Mauri, Bianca Ingrosso, mer liksom när det kommer från influencer eller skapa personal brand-biten first. Där egentligen inte har någonting alls överhuvudtaget med ICP, eller ja, du har ju din målgrupp såklart, men du har inte liksom problem eller produkt i den mixen liksom. Hur ser du på kontrasten där? Ja, men bra fråga. Ibland brukar jag tänka så här, när man skapar innehåll så kan man liksom tänka sig innehållet som en funnel också. Där liksom och då handlar det om, man kan se det som hur långt personen kommer till köpresan, alltså oavsett om det här är en konsument eller ett företag, eller hur liksom påläst den är. Och där du längst ner i den här funneln, där har du liksom det här supertydliga problem, lösning. Som kan vara, och då kan det ju vara så här, du säljer databaser och du råkar veta att våran databas är jättebra att använda för mäklare. Då kanske man kan prata problemlösning som är liksom lite så här, som är att lägenheter och hus blandas ofta ihop i databaser. Tänk om det fanns en lösning där de kunde separeras på ett enkelt sätt utan administration. Just det. Ja, men alltså, jag vet inte. Men då blir det ju väldigt nära där nere. Supernära. Men jag tänker på begreppet funnel också. Kan du definiera en funnel för den som inte riktigt hänger med där? Men en funnel menar jag liksom som en tratt. Där man börjar väldigt brett och sen liksom, och det är populärt inom marknadsföring att tänka sig att människor går genom någon form av funnel. Där man först inte har någon aning om att den finns och sen
efter ett tag då har kommit in i ett liksom köpläge, då är man längst ner i funneln. Och att vi som marknadsförare kan nästan leda personen genom den här funneln. Just det. Nu tror inte jag så mycket på det. Ja, men det är en tydlig visualisering. Men det är en bra visualisering och den är väldigt pedagogisk. Och jag tycker den är jättebra att använda just när man ska ta fram innehåll. För då kan man tänka så här, okej, men här är vi superlångt ner i funneln. Det är för någon som faktiskt jobbat med sådana här databaser hela sitt liv och den älskar, den vill verkligen ha en lösning på det här problemet. Men sen har vi liksom högst upp, där kanske vi har liksom så här, där kanske vi har content som mer handlar om att man vet inte ens om att det finns databaser. Det är där. Man vet inte ens att man har det här problemet. Ja, men det är där man blir kompis med Snus-Bengt, liksom, som ett exempel. Exakt. Och han pratar om hur man mikrar ost och kör någon typ av... Ja, men exakt så. Och liksom så här, man kanske är så här, där är det lite så här, där kanske man säger så här. Man bara, Google Sheets är inte gjort för att hantera lägenhetsförteckningar. Är du med? Alltså så här, för det är det man vet att folk använder. Eller någonting. Alltså vet, man pratar om helt andra saker. Eller liksom, man pratar om att liksom, men om man är en snustillverkare liksom, i det här fallet, då kanske man mer pratar om att men då pratar man kanske om varför man startade det här företaget. Mer entreprenörs. Alltså resan, varför gjorde jag det här? Vad är det jag liksom älskar med det här? Vad var det som räddade mig in till det här? Den här personen har säkert en jättespännande historia som fick den att starta det här företaget. För det är ju alltid, alltså storytelling är ju alltid ja, men det är också alltid så, alltid när någon har startat något så är det alltid, antingen är det en dröm de gått runt och burit på, så här, vilket ofta är väldigt inspirerande. Eller så är det liksom att man har bara tvingats in i det. Du vet, man kanske fått sparken. Ja, den ofrivilliga entreprenören. Exakt, och det bara är så här, man bara, eller började göra det här och bara, det här måste jag göra mer av. Eller det kanske var en hobby som eskalerade och sådana grejer. Och de där historierna, de är så jäkla spännande och de är ju bättre än att prata om så här, bara, men smaken i det här snuset. Vi har en mycket bättre, för där hamnar man ju ofta när man jobbar med sin produkt. Om du jämför vårat snus med det här etablerade Velo eller vad de nu heter, de här stora, då är det liksom att smaken håller i 37 minuter istället för 17. Alltså, ja, men då är det ju så här, nere på supersmal nördnisch. Liksom. Och det är lite så här, bara, ja, men då har du ju kanske 50 pers som är så här super ICP-iga liksom, konsumenter. Och du kan ju prata om det också. Men att tänka dig själv i den fannen, men sen inte göra misstaget och tro att alla kommer gå igenom den. Utan mer tänka så när man skapar innehåll och sådana. Men jag tänker liksom, där är ju lite problemet om man kikar på så här, till exempel poddformatet här. Liksom, du är inne och kollar på näringslivet, näringslivskategorin, entreprenörskap där jag är. Även om jag satte life science i början för att jag är väldigt bred. Så. Och ibland är jag på position 1, ibland är jag på position 20, ibland åker jag off the charts. Liksom, och, sådär. Och det är ju väldigt så här, liksom, det är nischat, men om man jämför den kategorin med kategorin liksom underhållning, då är det helt andra siffror. Det är ju där liksom Mauri, Bianca, den typen av liksom personligheter rör sig också. Där är det ju liksom, där är det ju kändisar på riktigt. Så att det handlar ju liksom, vilka russin kan man plocka för att sätta ihop de här grejerna? Egentligen. Ja, men jag håller med. Det är det som är det svåra. Det är ju det, men liksom, det är ju en ledtråd. Alltså jag tycker ändå man ska fråga sig så här, bara kolla på just de här, alltså kolla på kända profiler som startar ett varumärke och lyckas. Det händer ju också inom B2B. Alltså du vet, man ser någon som blir väldigt bra på att bara synas på LinkedIn under en period. Och sen lyckas kapitalisera det här. Det är liksom så här, och vad är det de här människorna är bra på egentligen? De är bra på innehåll. Eller hur? Ja, men exakt. Och det är det, antingen ska ni vara bra på business eller bra på innehåll eller både och. Men jag tänker också så här, typ Alex och Sigge, världens största, eller Sveriges största podd. Sen har väl de också åkt upp och ner på topplistan liksom. Men de har ju försökt genom åren, så, de hade något eget vin vid något tillfälle och så här, men inga av de där försöken har gått särskilt bra. Nej, men de tjänar ju grova pengar på annonsintäkter istället. Liksom. Det är där de tjänar sina pengar. Så kul för dem. Faktiskt. Så att, men det är en intressant fråga det här. Varför lyckas då varför lyckas vissa av de här initiativen från en influencer? Alltså med något klädmärke eller ett chipsmärke eller smycken. Och varför lyckas det inte ibland? Och
jag tror ju att nyckeln där är ändå återigen autenticiteten i engagemanget i att skapa det. Jag liksom, alltså om vi tar Mauri som exempel, jag har aldrig träffat honom så jag känner inte honom, men jag tror på att han tycker att hans chipsmärke är otroligt. Det tror jag faktiskt. Och det skiner igenom. Och jag tycker man kan se det ibland när någon lite större influencer ibland kanske släpper en klädkollektion. Och man får en känsla i det här av att den här personen har mer blivit approcherad av några andra som ser att bara, vi vill ha den här personen med oss. Men att det finns inte riktigt det här kanske tiden eller engagemanget. Eller att värderingarna kanske inte linar. Värderingarna kanske inte linar, det finns inte den här visionen med i det. Och när inte den kommer med i det, då blir inte bolaget trovärdigt. Och alla alltså så här, egentligen tror jag att det handlar om att liksom så här, ett starkt, liksom, en stark produkt och så, det byggs i att det finns en känsla av trovärdighet i det här varumärket. Och i vad det är. Och den typen av, och det är inte lätt att bygga upp. Men den som lyckas bygga upp det, det är den som verkligen lyckas sen skala sin produkt, tror jag. Och just apropå skala där med, vad hette Biancas märke? Kaja, precis. De hade väl massa problem med sig returer och liksom missnöjda kunder och sådär. För att det är ju liksom en superkraft att bara kunna funnela dit konsumenter till en produkt. Men om det bolaget inte har en men det finns ingen, det är inte välbeprövade strukturer, produkten är inte testad. Alltså, det går för snabbt. Det blir ju växtverk och så blir det slår det bakut istället. Ja, men absolut. Och jag tror att, och sen tror jag ändå att jag skulle ändå se Kaja som ett exempel på ett exempel där det finns en väldigt stark koppling mellan influensen och märket och en trovärdighet. I att sen kanske det inte hållit hela vägen från början. Alltså, men där är ju bolagsbygget alltså, exakt, kanske. Det är mer att det kanske hackade efter lite under en period. De är säkert i fatt med det nu. Säkert. Men att jag tror att själva initiativet så fanns det en otrolig trovärdighet kring att hennes engagemang i produkten, brandet, vad det utstrålar, sina fans kopplade till det här. Också så här tydlig också, alltså den kanske man inte ska underskatta heller, också bara matchning mellan hennes målgrupp och produktens målgrupp. På samma sätt som med Mauri. Ja, men där är ju väldigt så här, han har ju verkligen ringat in det fredagsmyset. Hon har ju ringat in skönhet för att det är precis. Det hon... Sen så hade de ju det här andra initiativet med det här smyckesmärket som lades ner nu. Och det är ju intressant att fråga sig. Det kanske var det jag tänkte på. Varför inte det? Alltså varför flög inte det som de sen la ner? Och det, där är ju min känsla av att det gjordes lite mer med vänsterarmen faktiskt. Alltså rent engagemangsmässigt i det här. Så att man inte fick riktigt den här känslan av att det här är en produkt som det var inte hennes produkt, det var någon annans produkt med hennes jag vet inte, det var ju hon och några som startade det och men det flög ju aldrig. Och jag blev lite förvånad, för jag trodde att det skulle flyga. Men då är min känsla att det ligger någonting i hjärtat i exekveringen av det och sådana bitar. För att det är inte lätt att bygga ett nej, men det är väl lite the duality av moderna företag. Du har ju dels som sagt bygga ett bolag med en leveranskapacitet och ta hand om missnöjda kunder och hela den bolagsbyggekoefficienten. Och sen har du ju skapa impressions eller synlighet, marknadsbiten som vi pratar om. Och det är ju olika skills. Ja, verkligen. Men jag tänkte om vi hoppar ner till det etablerade bolaget som det går bra för. De kanske är 10, 15, 20 pers. Men säljfokuserat. Ja, visst är de, och jag har en speciell kund som vi jobbar nära med som in mind här. Som en scouta. Men som säger, men vi fattar inte marknad. Men nu kanske det blir dags att anställa någon marknadsperson. Hur ska ett företag tänka? Vilken marknadsperson tar man in? Om man själv inte kan det här. För att det är lätt att bli lurad där, känner jag också. Det där är jättesvårt. Och det där är, den typen av bolag är ju väldigt vanliga. Särskilt inom just B2B då. Alltså att något form av SaaS-bolag kanske, eller någon annan typ av tjänst. Man har byggt upp
med en väldigt så här säljdriven motion. Ja, men det är såna här ett sälj på whiteboard. Liksom. Exakt. Jonas sålde för mer än Pelle och så vidare. Liksom. Ringa i klockan. Exakt, och det där är ju ett livsfarligt bolag att börja jobba på som första marknadsperson. Ja, det blir ju frågasatt i allt ju. Ja, men alltså det är lite så här, och jag har själv varit första marknadsperson in på Benify då. Det var ju helt säljdrivet i det här. Men som tur var ändå med en grundare som också var alltså riktig säljare, men som verkligen hade bestämt sig för att liksom, vi måste satsa på marknadsföring och hade en tro på det. För att problemet är ofta det här att man kan hamna där i att man ska komma in och direkt bevisa att man tjänar mer på marknad än att anställa en till säljare. Och det är jag övertygad om att du gör, för att du kan börja bygga en helt annan långsiktighet. När säljarna slutar lyfta luren så slutar också säljet. Men men det är Google Adsen, så att säga. Exakt, men liksom så här, du vill ju ha in någon som ska kunna skapa någonting större. Där du får en liksom långsiktighet i det här bolaget och så. Och sen på sikt kan också göra att säljarna får ännu mer, kanske lite varmare leads och sådana bitar. Men jag tror där att liksom den första biten här handlar ändå om att etablera långsiktigheten. För att det går inte att komma in och det är ju säkert, alltså, det kan man ju uppleva som byrå också. Att lite så här komma in och bli anlitad för en marknadsgrej och så är det första gången man gör marknad. Och 50% eller 90% av jobbet blir att sälja in att man ska göra marknadsföring. Och sen så ska du också göra marknadsföring. Det blir extremt mycket jobb. Och sen i en säljkultur där det är så här pengar in, pengar ut varje månad. Ja. Den är liksom, alltså det är en mindset också. Liksom. Och där måste man göra ett commitment. Och den commitmenten måste ske från de som bestämmer på bolaget. Att så här bara, vi tror på det här. Vi kan bygga någonting större. Nu ska vi ska gå från att behöva dyka lur för varenda sälj till att på sikt börja få folk som kanske dyker upp, alltså hör talas om oss. Den här total addressable market kan vi definiera tillsammans vilken den är och hur kan vi sätta få ett väldigt starkt genomslag i den här gruppen. Och om man tänker sig då att den här personens lön och liksom plus alla andra kostnader som det kommer innebära att börja marknadsföra sig ska liksom kunna bevisa sig direkt, så kommer den inte lyckas. Nej, men jag tänker på det, för det är mycket sådana, i och med att det är lågkonjunktur, det är många företag som har lite så här segare och då blir ju marknad också så här, men vi kan inte riktigt committa liksom fullt ut. Och jag tänker typ som på SEO exempelvis, att du kan ju inte göra liksom en månads insats. Nej. Utan du måste ju ändå committa kanske på ett år eller någonting. Ja, gud ja. Och så är det ju mycket med marknad. Ja. Så liksom, om du skulle prata till den här säljfoundern, liksom, hur skulle du adressera liksom, så att man fattar det? Ja, men jag såg någon som gjorde någon liknelse där med, alltså just det här, alltså det var mer någon SEO-expert som jag såg som pratade om att man ska se på SEO lite som såna här infrastrukturprojekt. Att lite så här, du kan inte börja bygga om motorvägen när du sitter i kön. Just det. Utan det är liksom mer, det är ett större perspektiv. Och jag tror att man ska se på marknad lite utifrån den aspekten också. Att lite så här, att det här handlar om vart vill vi hamna som bolag och vara. Alltså, och kanske gå tillbaka till det här lite att Google för hjärnan. Att lite så här, vill vi kunna dyka upp nästa gång någon tänker på att de behöver en produkt eller tjänst inom den här kategorin? Vill vi finnas där top of mind? Och om man kan få en commit på det, då kan man börja diskutera på ett helt annat sätt också bara hur... Om man kommit överens om att så här, vi vill att när någon väl är redo att köpa, då ska de komma ihåg oss. Då är det ganska lätt också att argumentera för att vi kanske inte bara ska ha formulär där man kan skicka in sina kontaktuppgifter på LinkedIn. Utan vi kanske till exempel ska optimera för att vi har ju tagit fram det här jättebra innehållet nu som handlar om vart hela branschen är på väg. Det kanske är mer värt att bara sätta det här framför ögonen på hela vår målgrupp och att de konsumerar det på LinkedIn eller på TikTok eller på Meta eller var de nu befinner sig. Eller på ett seminarium där vi har det. Att när man väl har fått en accept i att liksom, för vad vill vi? Jo, vi vill att de ska komma ihåg oss. Just det.
Och att göra den resan tillsammans. Liksom. Sen så liksom så här, sen menar inte jag att liksom så här, man kan också bygga upp en jättestark, alltså datadriven marknadsfunktion. Det är någonting liksom, det gör jag dagligen i mitt jobb. Tänker alltså, du liksom marketing och automation? Automations och liksom i performance och allt det här, det är en del i lagret. Men fastän jag själv liksom kommer från det här digitala hållet och så vill jag verkligen alltid att man måste ta ett steg tillbaka och våga liksom bygga varumärke och brand också. Men det kan vara liksom sponsra lokala fotbollsarenan och sånt där då? Det skulle kunna vara det. Det kan vara liksom... Mer klassiskt. Det är ju så här, när man jobbar så mycket med skärmen nu så man glömmer knappt liksom bort att man kan... Det kan vara allt, liksom, men det kan vara alla typer av saker som inte handlar om att få ett resultat här och nu idag. Och liksom att våga göra de sakerna, för att det är när du får till den mixen av de här två, det är ju då du kan börja bygga en riktig jäkla maskin där du faktiskt har en marknad som är med och driver affären, liksom, tror jag. Men hur tänker du där då, liksom brand versus personal brand i en sån organisation? För de här säljpersonerna vill ju ofta inte vara content-personer. Nej. Och behövs det överhuvudtaget där? Alltså, det man kan fundera på är ju så här, liksom, alltså, allting beror ju på vilka budgetar och så man har. Men liksom så här, finns det andra personer vi kan knyta till oss? Alltså det kan ju också finnas profiler. Är det med? Alltså nu om man har en budget och lite så här, okej, men man är i ett segment där liksom att men man säljer, ens målgrupp är, vi säger att man säljer någon plattform inom vården då. Just det. Alltså till exempel. Teoretiskt sett. Det finns ju många bolag som gör det liksom. Eller hur? Det är ju ett gäng liksom. Och där är ju också liksom så här, okej, men det, och då kanske man haft säljare som varit ute och jobbat. Och sen okej, men vilka är våra köpare? Okej, är det chefsläkarna då? Säger vi på olika vårdenheter. Okej, men då, vem lyssnar de på? Eller hur? Alltså så här, okej, men de tycker de här personerna är väldigt spännande. Okej, kan vi knyta dem till oss? Kan vi göra någonting tillsammans? Kan vi skapa en reportageserie kring det här? Jag har jobbade tillsammans med ett bolag som heter vården.se under en period som en jätteduktig marknadschef som heter Stefan, som startade liksom en podd som återigen var helt liksom mer fokuserad kring sjukvårdssystemet och hur det fungerar. Och fick en jättefint liksom genomslag i den här branschen för vården.se. Alltså där liksom hela liksom branschen började liksom, för att de gillade den här podden. Är du med? Alltså, och det är ju en typ av insats liksom, som den betalar sig ju inte på en vecka. Eller tror jag, det är jättemycket tid, det är jättemycket energi och sådana bitar. Men du skapar ett värde för dem som i slutändan skulle kunna ha en åsikt om din produkt. Om den ska köpas in eller inte. Och du visar att du är en... Men då hade du ändå en person från det bolaget som var... Ja, han var programledare och så i det. Och liksom, men på för det öppnade ju upp lite grann också med på liksom ambassadörs... Alltså att man... Men det skulle kunna lika gärna varit att man liksom så här... För att de hade bland annat då Dr. Mikael också. Soldoktorn knuten till sig. Som ett sätt att liksom, du vet, jobba lite med en känd profil i sådana sammanhang. Och du vet, man skulle kunna tänka sig att man kanske startar någonting tillsammans med en profil i branschen. Du vet, alltså så här, och sen nu var det var lite för att liksom kunna fånga ett konsumentperspektiv också. Men du vet att liksom det finns väldigt liksom, det måste inte vara människor på bolaget. Men sen också om viljan finns från människor där, då tror jag verkligen att man ska utnyttja det. Och liksom bygga det där tillsammans. Ja, men vi var ju inne på det som Alex och Sigge där, som tjänar sina pengar på spons, som exempel. Liksom. Då, det är ju ett sätt att... Vad har de kört? Liksom Oatly och alla de här företagen. Och sen så körde de väl Arla också under en period. Så det är lite så här hugget som stucket. Eller liksom de bytte sida på något sätt. Va? Men inget av de bolagen har ju liksom synts med någon person så. Utan då köper man ju en trust och en målgrupp som finns någon annanstans. Ja, och liksom så här, det är liksom så här, den typen av marknadsföring. Alltså så här, nu har vi pratat mycket om så här, liksom att man kanske bygger från människan. Och så här, bara för att jag tror att det är en ganska bra strategi, särskilt inom B2B. Ja, men det som är intressant just med den frågeställningen är ju just som sagt att
vi har de här traditionella bolagen som startade för x antal år sedan, då var det inte så mycket personal branding. Det var liksom typ Steve Jobs typ. Som var liksom, verkligen. Annars var det, bygga upp en trovärdighet i företaget och liksom bygg på traditionellt sätt. Och sen med sociala mediers intåg liksom för 15-20 år sedan, eller när fan det nu var, det kom, så har ju influencers och liksom hela den personal brand-biten, det kommer ju från sidan. Och där står ju traditionella bolag och sneglar. Fan, hur gör de? Vad fan är det här för någonting? Och de här influencerna tittar på etablerade bolag och drömmer sig dit. Så att det är så här, man vill ju plocka vad som funkar för respektive och hitta sin egen mix. Där och det tror jag liksom, och där tycker jag det är ganska intressant att kolla mer om man kollar liksom som när jag jobbar med så här lite med e-commerce-kunder och sådana bitar, att liksom där går man ju in i, och jag tycker fortfarande att tänket är lite så här, man tänker fortfarande som en kreatör. Men det handlar om liksom så här att när du ska skapa en annons då, vad är viktigt då? Liksom så här, den första liksom metriken vi brukar kolla på då är ju liksom hook rate. Som är då liksom hur stor andel av personerna stannar upp i flödet och kollar i 3 sekunder på den här annonsen. Det visar liksom att folk stannar upp och gör, och liksom så här, då visar det, och det du gör där är egentligen att, för om du tittar på influencers så är de väldigt naturligt bra på hooks i innehållet, så att de får det att stanna upp, bam. Och det är den första du kollar på, så du tar hur många impressions den här annonsen har fått och ställer det mot egentligen 3 sekunders visningarna, så ser du hur många procent som stannar upp. Och liksom så här, där har du det första, och det är liksom, det innehållet kan du ju skapa med en profil, med ett eget innehåll, med en UGC-kreatör, med att sätta dig och filma på stan, springa runt med ett par Ray-Ban. Alltså du kan ju få till hooken på massa sätt liksom, i formatet, visuellt, i rubriken. Stopp, stanna, kolla till slutet. Exakt, stopp. Men jag tänker därför liksom traditionellt, om man är liksom, säg ett produktbolag, då är det ju liksom, man tänker sig då att i det här flödet så bara, okej, vi har vår dator som vi säljer här, liksom Inet eller webbhallen eller whatever. Och så är det ett extra pris och liksom that's it. För att du tar ju inte vdn på Inet och hittar på någonting där generellt sett. Nej, alltså du borde göra det. Alltså du borde ju ta... Eller bara en random gamer som tar och slänger en dator i backen. Exakt, typ, det där är en jättebra hook. Det är ju en liksom, eller att ta vdn och låta den personen slänga en dator. Ja, men du vet, alltså... Ja, men han har ju inte den, alltså för målgruppen nej, så har ju han ingen igenkänning överhuvudtaget där. Nej, jag vet. Men jag håller helt med att liksom så att det är ju så de ska jobba. De ska ju ta den här, de ska ta någon, alltså gärna liksom hitta någon gamer som pratar om varför jag ska göra den här datorn. Och börja videon med att den här personen slänger ner sin gamla dator från 8:e våningen i balkongen. Eller så till ingen är där bara. Ingen liksom så här, den har liksom, gud vad händer nu, vad är det här? Och sen liksom ett snabbt klipp till den här personen liksom bara, jag fick välja vilken dator jag ville på Inet. Jag valde den här. Det här är varför. Just det. Liksom så här. Kolla till slutet. Varför skulle man kolla på till slutet? Nej, men för att liksom så här, om du vill hålla kvar personen, för att liksom så här, det är också någonting man ska hålla... Vi fick ju inte till någon sån bra titta till slutet-grej i början av det här. Nej, det fick vi verkligen inte. Vi säger att det kommer ett tips här i slutet. Vad är det för tips då? Vi får se. Ett ovärderligt. Men det är liksom så här, jag tror att om de skulle skapa den typen av annons, det de har gjort då egentligen är ju att ta de här mekanismerna för vilken typ av innehåll och så som presterar om du är en person som måste synas organiskt. Alltså så här, där du inte kan köpa dig till utrymmet. Och det du gör ovanpå det sen är ju att du köper till det utrymmet genom att sätta media bakom. Just det. Och det är ju då en annons blir superhögpresterande. Du har en annons som nästan skulle kunna prestera organiskt. Och sen sätter du en budget bakom. Just det. Och då har du en vinnande annons. Sen är ju problemet det här att det är inte så lätt att göra dem. Utan alltså, jag brukar räkna med en hitrate på typ 10%. När man gör sånt. Du gör 100. Du lanserar 100 annonser. 10 blir kanske vinnare. En blir så här, du vet, evergreen, som vi brukar kalla dem. Att den bara ligger och tuggar. Och bara kör in köpare efter köpare efter köpare. Men principerna är de samma. Att du tänker inte, här ska jag skapa en annons för att folk kommer ändå se den. Som du kanske kan göra på tv. Utan du tänker att jag ska få någon att kolla klart på det här och stanna upp
och vilja, alltså kolla på den här annonsen och sen klicka. Sen måste du ju alltid lite så här, det man får passa sig för där det organiska har en lite annan sits är att du vill ju ofta få folk att göra någonting annat sen. Du vill ju ofta då att, alltså i det här Inet-fallet då vill du ju att de ska gå in på hemsidan och göra ett köp. Just det. Och då måste du ju alltid liksom, för jag menar, de skulle ju kunna lägga upp annonser på jättesöta kattungar som klättrade runt i datorer. Och den skulle säkert ha jättebra sån här hook rate och alltså jag skulle stanna. man bara, gud vad roligt och gulligt liksom. Men den kommer fortfarande inte konverteras. Du måste ha någon counter measurement liksom i det här. Men principerna handlar ju om att tänk som en kreatör. Skapa din arena för innehåll och få det här liksom, och sen så sätter du en budget bakom. Och då kan du få riktigt bra effekt. Och ju mindre budget du har, ju bättre måste ditt innehåll vara. Men om du är den här liksom säljchefen där som ska liksom anställa antingen en person eller liksom ta in en extern, liksom så här, hur vågar du committa till liksom en Mauri-kreatör där som kastar en dator i liksom en blender eller slänger upp lite kattungar i luften liksom, och skapar någonting kring det? Alltså, för att det är ofta så, nej men vi vill förknippas med det här och här är vår värdegrund och vi står för kvalitet och sådär. Det kan ju vara svårt att sälja in den där. Verkligen. Till ett traditionellt bolag. Men jag tror lite så här att där tror jag att det handlar om att utvecklas tillsammans. Alltså lite så här att oavsett om du då jobbar in-house där eller om du jobbar på en byrå och ska pitcha det här mot den eller någonting, att du kanske inte kan börja med den idén. Nej. Alltså det är lite grann som när man ser liksom, alltså reklambyråer som är väldigt duktiga på kreativ reklam. De har ju ofta också haft en kanske ganska långvarig relation med en annonsör innan de får igenom den här kreativa idén som verkligen slår. Liksom. Just det. Och där tror jag att det handlar om att etablera lite. Vad försöker vi uppnå? En trovärdighet i det. Etablera det här. Okej, men om vi verkligen ska få annonserna att prestera så måste folk stanna upp. Så här ser det ut idag i våra annonser. Ska vi spåna lite kring vad som skulle kunna vara en bra hook för er? Ja, och då kanske man börjar med lite enklare grejer. Och sen när man fått den här personen igång på liksom hooktänket, då kan man börja introducera de sjuka hookarna. Och, liksom så här, och sen så handlar det ju också alltid om att liksom få in den här, liksom, för det upplever jag ändå att många gillar, att det här att jobba ändå experimenterande. Och det är ju det som är väl den stora fördelen med digital marknadsföring och så. Också det här att om en annons blir dålig och inte funkar, då får den ju ofta också väldigt dålig synlighet. Så att du måste inte vara så orolig för att göra dåliga saker. För att så som algoritmerna så funkar nu så är det ändå att då kommer inte den få någon spänd bakom sig heller. Just det. Så den kommer bara ha visats för 7000 pers. Medan den här annonsen som faktiskt presterade sig hela vägen, den kommer ha visats för 250 000 personer. Alltså så att jag tror att det handlar om att liksom hitta den här, liksom en relation där man gör de här sakerna tillsammans. Men det är ju en svår fråga liksom. Och särskilt då också bara, ja men är det här vårt brand? Man kanske har någon brandbook med lite så här värderingar och sånt, men de är inte anpassade för en, liksom att driva liksom paid social med content, utan där står det inte någonting om hur ska vi briefa UGC-kreatörer? Ja, men det är så får vi här, ha loggan får bara användas, liksom, det ska vara 1,5 logga luft till sidan och liksom så här, det är fortfarande så. Exakt, och det du egentligen varför inte bara ta loggan och sätta den upp och ner? Ja, men exakt, och liksom så här, får vi göra det och liksom så här, får vi använda vilka kreatörer vi vill? Hur vill ni att vi jobbar med captions i det här? Ska vi liksom så här, får vi liksom, hur opolerat får materialet vara? Och sådana bitar, alltså i det här liksom. Men jag vill bara liksom backa tillbaka till, om vi nu har en liksom nytänkande annons, vi har gamen, han kastar ner den här i soptunnan och så vidare. Vi snackade innan att liksom skapa awareness högre upp i vår så kallade trattfunnel här. Det kanske är så att man stannar, tycker den här är superintressant, men man är inte köpmogen än. För sen snackar man ju om så här, lead nurture, lead magnet och hela den biten. Liksom, okej, här har vi en person som tyckte det var intressant, tycker så här, det var ju lite kul, det var kul med Inet liksom. Men sen går ju den personen vidare, för datainköpet är ju inte på agendan förrän om 1,5 år, när man har sålt tillräckligt många fikaboxar för att ha råd med den här datorn så att säga. Och då kanske någon annan annons kommer. Liksom. Så hur behåller man det, liksom, det försprånget då? Jättebra fråga. Det där, och jag brukar alltid tänka på liksom så här, man vill liksom i sitt så här, och nu liksom på så här annonskontonivå egentligen tycker jag att man ska tänka sig lite den här
som vi pratade om innan, den här innehållstratten. Att du ska ändå ha innehåll som speglar liksom alla aspekter av ditt företag och din produkt. Från liksom den här, men supergrymma, lite roliga, trashar datorn, hooken. Men så här ytligt, lite avslappnat liksom. Du kanske också ska ha den här liksom, någon form av annons som är lite mer en USP-annons som är liksom bara visar men så här mycket ram, så här mycket minne, det här videokortet. Ja, men det är en klassisk annonsen. En USP-annonsen liksom, att den ska finnas där. Features. Ja, features liksom, ren sån liksom. Du vill ha den här annonsen där du bara visar liksom en tredjeparts recension av den här. Du vill ha den här annonsen där kanske någon expert mer pratar om den här produkten. Du kanske till och med vill ha den här annonsen där någon på lagret visar där de packar sina favoritvaror. Just det, och slänger ner en pingvinstång. Exakt, och alltså lite så här, du vill ha den här bredden. Det låter ju väldigt dyrt då, så ska du producera 10 olika typer av... Ja, men jag tror att det handlar om att hitta liksom en effektiv produktionsmaskin i det där. Du kan inte betala 25 000 kronor för en video. Nej. Du får betala 5 000 kronor och hitta ett sätt där du kan göra det på det sättet. Och det är det de som lyckas nu gör. AI-video, vad tror du om det? Ja, men det är jäkligt intressant alltså. Vi skapar mycket AI-videos nu. Sen, däremot är det så här, det är ju verkligen en sån här LinkedIn, du vet. Gud vad det cirkulerar, alltså material och sådana bitar. Och alla pratar om att liksom, vi sparkade ett 2 miljoners team och skapar all vår produktion i det här workflowet nu. Just det. Och så här, och så kollar man på dem, vadå? Ni har ju aldrig ens haft något team. Det är ju inte ens bolag. Det är ett pressmeddelande bara. Det här är ju bara det är en liten skärmdump på en integration som inte ens funkar. Just det. Men vi bortser från det liksom så här, för att vi testar jättemycket med AI-videos och sånt nu. Kör du VO? Ja, VO3. Ja. Kan man köra den nu i Sverige? Ja, det öppnades för typ ett par månader sedan. Okej, ja, för jag var där och grävde och kom inte in. Man får gå via den här Google Flow. Ja, just det. Ja, men man kan också skapa roliga shorts med X nu för tiden. Ja, det har inte jag testat faktiskt. Men det är kul. Ja. Och nu, problemet med VO3 har varit innan så har den bara kunnat göra landscape. Konstigt nog. Okay. Men nu kan man göra vertikala videos också. Det släpptes typ för någon vecka sedan här. Och vi har skapat vad jag tycker är helt otroliga videos med det här och några kunder. Men vi får dem ändå inte att prestera lika väl. Är det autenticitetskoefficienten då, eller? Jag vet inte, jag tror det. Något sånt där. Vi bara experimenterar vidare med det här. Vi gör nya AI-videos varje månad nu för att liksom, man vill ju bara knäcka det här. Men jag tycker att många liksom säger så här, vi har gjort det här nu, bara vi anlitar ingen längre, vi gör det här i AI. Och vi sparar si och så mycket pengar. Och liksom så här, vi behöver inte betala några skådespelararvoden längre och så. Och liksom, men visa mig en av dina vinnande creatives. För att jag är jättenyfiken, för jag försöker själv göra dem. Och jag lanserar 10-20 stycken varje månad här hos olika kunder. Men varför flyger de inte lika bra? Är det våran applicering? Vi försöker göra allting utifrån liksom best practice och så. Men det är någonting som inte riktigt lirar än i det. Men jag tror det kommer. Och det är ju spännande. Men sen är det också, för oss är det så här. Vi gjorde en kille som vi jobbar med här. Han gjorde en video nu som var väldigt häftig, som var en sån här liksom point of view-video som är en sån här trend på TikTok liksom. Där man vaknar upp på en plats man inte beredd. Det är en sån här AI-trend på TikTok som vi försökte liksom spinna vidare på för en kund liksom. Och den blev jag fick rysningar när jag såg den här filmen. Jag tyckte den var helt otrolig. Men sen är det också så här, hur lång tid tog den att göra? Det var ju, vi fick ju bygga scen för scen. Okay, ja. Och du vet, varje scen och så får man rendera om det 10 gånger. Liksom. Varje scen var kanske 30-40 prompts. Som liksom, man skulle ha satt liksom, när den här filmen var klar, då var det ju liksom, vi snackar ju kanske 500-600 prompts. Ja. Mot att liksom bara filma, fixa det här, du är klar, du har gjort en helt ny video på 5 timmar. Ja, men så här, Mauri tar sin assistent, han går ut och liksom hoppar på OLV-chips. Liksom. Ja, exakt. Och slänger upp dem i luften och bara så här, skapar dumheter. Ja, jag vet. Och liksom det är det som är så skönt med att vara cringe. Ja, exakt. Att det är så här bara lean into that och bara... Gör det, och jag tror så här liksom att man ska absolut inte släppa det här, för att liksom, det är klart att AI, det revolutionerar ju hela världen nu, och särskilt branschen när du jobbar med marknadsföring. Och liksom,
du gör säkert också det, att man använder det i nästan alla processer nu. Men man är ju sugen på den här när det blir en helt AI-driven process. Det är ju den man drömmer om, men där är vi ju inte riktigt än, skulle jag säga. Om jag ska sälja lite här, vilket jag får ju, även om jag inte säljer så mycket här, så är jag delägare i ett bolag där man sätter AI-kloner i säljpitchar och på webben. Den heter precisionlink.ai om man vill kika på ett exempel. Men där tar vi ju just där som vi diskuterar, liksom, okej, det finns en trovärdighet i det här traditionella bolaget, full disclaimer liksom, sätter den på hemsidan och då kan man ju prompta, för att den här personen är ju inte en person som gärna vill vara med och hoppa på chipspåsar generellt sett, utan då kan man klona den personen på ett par minuter och få hela den här, ja, men det är ju Janne och Bengt som alla känner i branschen. Okej, bra, då sätter vi Janne och Bengt på hemsidan, och sätter Janne och Bengt på en pitch liksom. Och det har visat sig konvertera skitbra. Ja, intressant alltså. Ja, men där sitter det ju liksom så. Och jag tror att liksom de här use cases kommer komma mer och mer liksom. Så att det är superspännande. Jag har också sett, nu har det ju skett en otrolig utveckling bara med liksom, alltså om du går tillbaka till liksom bild och det är statiska annonser. Där du liksom säger att du har en produktkatalog. Att bara liksom kunna automatisera att liksom prompta ut just det. satta liksom för de här USP-annonserna som vi diskuterar. Alltså när du bara ska ha datorn och lite callouts på den liksom. Ta hela Inets produktkatalog som en CSV-fil och bara liksom prompta ut i Gemini med liksom färdiga liksom konceptbilder för varje produkt. Liksom, okej, så du skapar super hyper-specific annonser baserat på all produktdata. Precis, så att liksom varje annons, och sen kanske varje annons då får liksom de här 10 superspecifika promptsen för olika typer av annonser du vill ha. Just det. Det kan du ju verkligen skapa nu. För den, alltså mot att då tidigare ha suttit liksom med själv i Canva eller med någon designer som ska, oj det blev fel här och sådana bitar. Men jobbar ni mycket med sådana helautomatiserade workflows också med AI? Alltså lite mer och mer. För liksom. man får ju ibland upp de här liksom, om det är de här kinesiska företagen, där det är så här, det är typ 10 produkter i någon typ av snurra och så är det AI översatt allting. Och sen kan det ju vara liksom, här är barnleksaker och sen är det så här BDSM-grejer i samma typ snurra liksom. Ja, jag vet. Så att, och det är ingen som har korrat, det är ingen som har testat det, så utan det är bara så här super automated liksom. Nej, men så fritt kör vi inte än, men det känns ju också som att så här, det är lite så här jag kan ju tänka mig hur de sitter liksom, bara okej, Kina är vår största marknad och sen USA är viktig också, där får vi ha någon som håller koll på saker. Sen Europa, där kanske vi kan testa och bara göra allt med AI. Ja, men exakt. Eller hur? Bara, historiskt svenska marknaden. Eller hur? Bara, det är så många språk också. Det är så krångligt. Alltså bara, vi bara kör och så får vi se. Funkar det inte så funkar det inte. Vi riskerar ändå inget. Men liksom mixen sälj och marknad i liksom, jag säger normalstora företag. Alltså så här, startup, scale-up, etablerade bolag. Hur tycker, liksom, vad ser du idag? Hur borde det se ut enligt liksom, vad du har för data på fötterna? Alltså jag tycker ändå så här, alltså jag gillar inte sånt här när man liksom, när man säger att saker och så, alltså jag ser det lite som att det finns flera vägar fram till framgång för bolag, och det är väldigt populärt att säga så här att en metod är död. Du vet att så här bara, men nu är till exempel kalla säljsamtal dött, eller cold e-mails eller marknadsleden eller produktleden tillväxt, eller vad vi nu pratar om. Och jag tycker ofta ändå att det handlar om att liksom gå ner till exekveringen. Gör vi det vi gör vi det ordentligt. Och när vi testar någonting, testar vi det utifrån att det har förutsättningar att lyckas. Lite som vi kom fram till där. Alltså, jag kan tänka mig att liksom, jag har sett bolag som har problem på samma sätt som ett sånt här. Det är vanligt att se det här säljdrivna bolaget som sen inte lyckas liksom applicera en marknadsfunktion som men man kanske måste tänka sig att det tar 2-3 år för att bygga upp den brandingen. Liksom. Verkligen. Men det är jättevanligt med bolag också som har kanske lyckats med product-led growth. Och sen märker de att det funkar inte för en viss storlek av kundkategorier. Och då ska de börja bygga en säljdriven funktion inom det här bolaget. Och har inte byggt upp de funktionerna och processerna och jämför hela tiden med hur allting var när de bara kunde ge ut en free trial på sin produkt och sen konvertera folk.
Är du med? Alltså, Ja, nej, men alltså, och det där stöter man ju på om man bygger mycket webb. ja, Då exakt. är just den här business-to-business-kunden, det är så här, för 10 år sedan, det funkade ju med SEO, det funkade med Google Ads och vi fick förfrågningar. Jo, men det har hänt så himla mycket sedan dess. Ja. Och som SEO-byrå då, de jobbar ju väldigt mycket liksom i uppförsbacken nu för tiden. Ja. För att det är så här, dels är det ju liksom super oversaturated med allting. Ja, verkligen. Men sen är det också så att i bruset, alltså man konverterar inte riktigt på samma sätt på webben. Om du inte, liksom, och ett sånt företag vill ju inte heller så här, men den här tjänsten kostar så här mycket. Jag vet att du har priser på din sajt ju. Ja, precis. Ja, det är som min AI-sammanfattning av din hemsida. Men liksom generellt sett så vill ju det företaget inte visa priser på hemsidan heller, utan man vill driva det till det här personliga mötet ju. Vilket gör att man står lite i en liksom varken eller situation. Alltså hela den branschen är ju väldigt intressant nu. Alltså kan du tänka dig också, alltså i och med, alltså just på det här med AI, alltså just det här hur, eftersom att SEO i grunden handlar ju ändå om att dyka upp i söket. Och då finns det ju en intent. Och då finns det en intent och så, men också kan du tänka dig någonting som större risk att hela det här beteendet kommer förändras de närmsta 3-5 åren. Alltså hur kommer söket se ut om 5 år? Och så ska du göra de här långsiktiga SEO-investeringarna. Exakt, och jag tror många tänker så nu också. Det är obehagligt. Med AI. Det är så här, men vi kan jobba lite med SEO nu i 3 månader. För att nästa år så kanske man bara kör med ChatGPT. Det är så här. Sen är det så här, att om man hårdrar det så är det egentligen så här, det jag tror. Jag tror ju att om du, vad handlar SEO om? Alltså så här, om du drar ner det till liksom, alla marknadsföringsnischer kommer inte tillbaka till innehåll. Så fort du har det tekniska på plats, du kan jobba lite med inlänkning och sådana bitar, men sen handlar det om att ha ett relevant innehåll på din sajt för människor paketerat. Så att du hittas, du nämns och sådana bitar. Och hur fungerar de här liksom AI-chattbottarna, de här alltså language-modellerna? Jo, de kommer ju spotta ur sig de produkter och varumärken och sidor som nämns oftast. Ja, det är och det märker ju, den säger så, jag går ut på internet och letar, så han går ju ut och googlar de facto. Och den är liksom, varje ord som kommer från en sån här LLM det är ju det mest sannolika ordet, och den baserar ju det på hur ofta saker nämns. Så att egentligen här är så här att, hur ska du göra då för att dyka upp i deras resultat i framtiden? Jo, det är precis samma typ av arbete som ett systematiskt SEO-arbete, tror jag. Sen så kommer det säkert komma liksom hur man applicerar det här på ett bra sätt. Hur bygger du din sajt för att fångas upp enkelt av de här scrapningarna och sånt. Att liksom du bygger för ett gränssnitt som är ett till förutom Google liksom, i det här, vilket kanske ökar komplexiteten. Men i slutändan tror jag det kommer handla om att liksom skapa bra innehåll, vara bjussig på kunskap, berätta om det människor letar efter, så kommer du nämnas mycket, och då kommer du nämnas mycket i de här också. För det är så de funkar. Men att skapa content med AI där, för AI:n ska... Ja, jag vet. Det är intressant. Vad säger din magkänsla? Alltså min magkänsla säger att allting som är lätt att göra, inget som är lätt funkar på lång sikt. Allting som ska funka på lång sikt är alltid lite mer arbete än vad alla andra gör. Problemet är också, som man stöter på när man jobbar med marknad med många kunder, är ju den här liksom, långsiktigheten, men sen att dra det i mål. Så att det liksom de facto blir någonting av det. Verkligen. Och liksom tänk dig när du jobbar, alltså särskilt då, du jobbar med marknadsföring into B2B, inom en så här, någon form av komplex försäljning. Du gör en människa, alltså du har kanske säljcykler på flera år. Eller i alla fall på 1 år. Vilket väl inte är så långt liksom. Och i hela den här processen så ska du liksom efter 3 månader börja visa vad det är för resultat. När resultaten kanske är, alltså, det är tufft. Där är ju lite roligare ibland att jobba med faktiskt konsumentprodukter, kan jag tycka. Just det. Alltså du vet, då kan du ändå säga, okej, måndag, vi har resultat på fredag. Vi gör nästa plan nästa måndag. Alltså så här, det är ju härligt att jobba med saker där beslutet går fort. Och ibland kan du ju hamna där med B2B också, när det är lite mer transaktionella varor. Lite. Jag kan tänka mig att typ ett sånt bolag som typ Lovable nu, de kan ju nog bygga hela sin marknadsfunktion som en B2C-produkt, tror jag. Och bara konvertera in individer. Men om vi snackar om Lovable, för jag brukar vara lite kritisk där. Liksom, hur viktigt är hypen
Den är nog jätteviktig, tror jag. Alltså, för det är ju den som bygger... Här har vi ju återigen, alltså om vi kollar här har vi ju typiskt företag som varumärket byggs ju av media. Och det kommer vara en av Lovables största framgångar. De kommer skriva, de är redan börjar och kommer vara så otroligt omskrivna. De kanske kommer vara lika mycket omskrivna som Spotify. Om de lyckas få en track på det. Och det kommer göra att de kommer få massa gratis marknadsföring i det gamla traditionella earned media. Och det här kommer i sin tur göra att de blir kända. Ja, men det är ju det. Men jag får ju lite så här pyramidspelsvibbar nästan där. Ja. I liksom hur de bygger. Alltså man tittar på de här klassiska funnel hackers, du vet Russell Branson, alla som är marknadsnördar liksom, så här, och nu Hormozy som ju hans liksom prodigy liksom på något sätt. Men just det här, okej, du har en typ av produkt, du skapar content, och de som inte lyckas med produkten, de pratar vi inte om. För vi har bevisat att det funkar. Och så det du var inne på, man skapar event och man skapar liksom hype. Skitsamma om det funkar, för att det har funkat en gång för mig. Lite grann. Och man har ju mer och mer om, och vi får ju förfrågningar hela tiden, så vi testar att viba, liksom, det går inte att använda det här. Och det är ju fortfarande där. Alltså man kan ju använda AI som stöd i utveckling, men sen finns det såklart några success stories. Du bygger något väldigt enkelt som funkar, liksom, och håller ihop. Men jag tycker att liksom så här, jag tror att alltså där är det där varierar säkert, och så här, alltså jag har ändå en del kunder som bygger ganska mycket i Lovable. Alltså ändå, men då har de ofta lite så här teknisk kunskap också. Du vet att då använder man det liksom 50% prototyp, 50% alltså kunna fixa och sånt. Och jag tror att, men för den typen av produkt och liksom alla de typen av produkter nu är väl, precis som nästan all AI fortfarande är att det håller kanske inte hela vägen. Utan men det gör ju att vissa faser kan gå väldigt snabbt. Och där tycker jag ändå att man kan se en riktig liksom, skillnad nu i att människor som kanske är väldigt otäckiga men har en bra känsla för vilken typ av produkt man vill skapa, kan ganska snabbt och enkelt skapa en prototyp. Just det. Ja, men för MVP som ett koncept. Liksom. Exakt, istället för, jag menar, tänk dig alltså, jag skulle ju vara livrädd nu om jag var typ Miro. Vad är det för någonting? Det är de här liksom alltså det är ett sånt här, det är typ ett prototypprogram skulle jag kalla det, som man gör sketcher i. Som alltså många så här produktteam och sånt har använt. Du vet, du kommer först hit, sen hit. Ja, lite UX. UX-arnas liksom favoritprogram. Där är liksom, om jag var Miro, och det har ändå varit liksom stort liksom. Ja, men för att få fram en prototyp liksom, typ Figma-mässigt liksom. Exakt, lite Figma, alltså så här, det är farligt för Figma, den här typen av grejer också. Alltså du vet att lite så här, okej, men nu sitter man och prototypar där. Sen då har man kunnat visa exakt hur man vill att det ska funka. Sen får någon stackare bygga det här på riktigt från scratch där vi är idag. Men jag tror ändå att det sker en liksom en förändring här i hur vi arbetar, och vi tar bort vissa trösklar. Precis som man skulle kunna liksom, men sen är det väl lite där, det är väl precis som i marknadsföring liksom, så här att man kan gå in och prompta lite bilder, men det kanske inte håller hela vägen än, men det har ändå gjort att processer kan gå snabbare. Absolut, så du kan visa upp en bild på en haj och få, okej, vi gillar konceptet haj, men ta ett riktigt foto. Exakt, nu får du göra det liksom. För hajen ser ut som en seriefigur. Liksom. Men jag tror att liksom så här, men sen tror jag så här att liksom den liksom perfect storm som ett bolag som då Lovable har hamnat i det här, är ju det här att de får otroligt mycket uppmärksamhet nu. Och det gör att det här varumärket, det byggs explosionsartat nu alltså. Och det till slut blir ett varumärke så starkt att de kan göra det som man ämnade att göra. Exakt, precis. Är det med? Alltså, och det har ju gått så himla för man får resurserna, man får pengarna, man kan skapa det. Så det gäller att de kan förvalta det på ett snyggt sätt där. Verkligen, så det blir spännande att följa. Och så här, apropå vibe-kod och sådär, nu är det lite utanför marknad här, men det som vi framgångsrikt har byggt, det är bland annat till ett företag som heter CoMember, som är en ny startup också för publicistbranschen, där vi är delägare. Det är ju just liksom att man bygger en väldigt stabil core-teknik. Som liksom, för att du behöver ha en stabilitet, du behöver ha compliance, det ska inte liksom vibas gällande grunden i ett höghus. Liksom. Men sen att man kan ha satellitfunktioner som vibas och kan kopplas ihop med ett API till det här systemet. Så att du enkelt kan säga, förädla det här eller ta fram research eller så vidare. Liksom. För att bygga de funktionerna native tar ju mycket mer tid.
Men att liksom viba fram en sån specifik funktion och sen kanske den är intressant 3, 4, 5 månader. Ja. Men att den levererar tillbaka till liksom API ner till databasen som är så här solid. Är det så som är fungerande? Liksom? Ja, men jag också sånt, till exempel, vi skulle sätta upp ett litet quiz i en sån här marknadskampanj åt en kund häromdagen. Och då var det lite så här, hur ska vi göra det då? Ska man hitta någon plugin eller ska vi köra Typeform? Du vet, alltså så här, och liksom så här, och då gjorde vi den i Lovable. Alltså superenkelt, det är egentligen bara en webbsida med lite olika svar. Och svaren ska komma in som statistik och sen kan man dra den vidare. Vi kan liksom lätt sätta in tracking och så i den här. Den typen av... fristående liksom. En helt fristående, för problematiken komplex modul som bara så här, okej, då har du och du slipper betala Typeform 1000 spänn i månaden för deras pro-funktioner. Och liksom så här, du har ändå större kontroll över den, kan göra liksom snabba, enkla förändringar. Alltså så här, det är lite läskigt för, alltså, jag tror ändå att den här typen av, sen är det så här, det kanske är så här, man tänker så här bara, nu står det här undan liksom benen för de här liksom deep-utvecklarbyråer och sånt lite. Det kanske jag inte tror, utan jag tror snarare att de kommer vara hjälpta av den här typen av verktyg. Men 100%, jag tror däremot enkla produktkategorier som har levt på liksom, okej, men vi är jätteduktiga på att, men typ Typeform. Där skulle jag också vara lite nervös om jag var dem. Lite så här, okej, men kommer vem som helst, alltså i alla de här systemen. Ja, men det är ju, alltså det är en väldigt simpel produkt Typeform. Det är ju liksom lite frontend-kod. Exakt, men den är skitjobbig att bygga om du inte kan vibe-koda den. Nej. Alltså om du ska behöva gå till en utvecklare skulle du aldrig använda en utvecklare styra tid på det. Nej. Men om du kan sätta dig och bara prompta in det i ett litet fönster som kommer finnas i varenda CMS i framtiden. Just det. Alltså oavsett om det är någon, alltså i Squarespace eller Wordpress eller om det är en Lovable site eller vad det nu är, där du bara säger så här: jag vill ha en quiz, den ska ha 10 frågor, det ska vara de här, jag vill ha datan samlad i en spreadsheet som jag kan exportera som CSV-fil. Just det. Alltså det är low risk, liksom så här, vad spelar det för? Den typen av, som från början har det varit lite så här, ingen skulle någonsin sätta sina utvecklare på att bygga en Typeform. Nej. Om de inte, alltså det är så slösigt så att det finns inte, även om det bara tog dem en dag. Just det. Så är det här, du kan sätta din marknadskoordinator på att göra det. Men nu tycker jag vi styr tillbaka lite till marknadsspåret här. Nu flummar vi iväg för mycket på high-tech här. Ja, intressant. Alltså. Jag ska kolla vad vi har mer. Men om vi då tittar på det här liksom mogna bolaget liksom, och så kikar vi på, man har en marknadschef, eller man tar in en marknadschef, och som jag tror vi båda uppfattningen att liksom det är mycket rullians kring marknadsfolk på olika företag. Gud, ja. Liksom, om vi tittar på den här marknadsmixen och den här buffén av möjligheter som finns med outbound och inbound content och liksom, vad börjar man någonstans? Jag tror ändå man liksom så här, man måste ändå, alltså där är ändå en förespråkare för att liksom så här, att oavsett då man kommer in som liksom blir anställd som marknadschef till exempel, eller om man blir anlitad av någon anledning eller något, då är det lite så här att det första man ändå måste göra, och det kan låta lite tråkigt, men jag har varit marknadschef på flera bolag och jag känner ofta att det finns en liten disconnect ibland mellan liksom marknad och särskilt då byråer, där byrån fattar inte riktigt ens affär. Och därför är det superviktigt då som antingen byrå eller marknadschef att det första man måste göra är att fatta hur affären för det här företaget där jag jobbar funkar. Finns det någon liksom bra övning eller någon genväg för att aligna där? För det kan ju finnas lingobarriärer, att man pratar olika språk nästan. Ja. Precis, jag tror att lite så här att, men kanske att så här, det här bolaget är ändå så pass stort så att det har ju ofta ändå en ekonomichef, det här företaget. Och jag tror att det är bra att liksom försöka sätta sig i ett möte med den personen ganska tidigt och fråga den personen hur den ser att liksom, var kommer pengarna från? Just det. Är det med? Alltså så här, ofta har den här personen en ganska tydlig bild av så här, vi tjänar pengar på den här typen av kunder. Och det är väldigt intressant att prata med en sån person. Att så här, den här typen av kunder. Det är min fru i mitt bolag. Är det? Ja, men bara, de kommer in, det tar så här lång tid innan vi tjänar pengar på dem. Vi kan veta direkt när den kommer in om det här kommer vara en lönsam kund eller inte. Är det med? Att man hittar lite där och också förstår bara,
den här typen av kunder driver väldigt mycket kostnader för oss. Just det. Den här typen av kunder är kunden supernöjd och vi gör en jättebra leverans. Okej. Där är liksom våran ICP kanske. Just det. Är du med? Alltså lite så här, många tänker ofta så här, en ICP är alltid den kundkategorin som man kan ta mest betalt av eller någonting. Men så är det ju sällan. Utan det är ju den kundkategori som är nöjdast. I min... Ja, men lönsam och långsiktig. Och en nöjd kund är ju ofta lönsam. För du skapar ett jättehögt värde mot den. Just det. Det är därför den är nöjd. Och arbetet är ofta friktionsfritt. I det här, liksom, att man försöker hitta... Men det handlar ju om man förstår varandra ju. Man tänker lika, man litar på varandra också. Man börjar fatta det här, man bygger en relation lite med den här ekonomichefen. Och så. Sen kan det ju vara att det här kanske är någon som aldrig ens tänkt den tanken. Då får du ju gå vidare. Men liksom försöka liksom förstå lite så här, och liksom också så här förstå produkten. Vad är det det kanske är jättelätt ibland om du mer ett liksom konsumentproduktbolag, men om det är ett B2B-bolag kan det ibland vara svårt att fatta vad man gör. Och då finns det en del marknadsförare som ibland inte vågar liksom erkänna det. Och det tror jag är livsfarligt. För att då kommer du ju hela tiden hålla en fasad. Och liksom så här, och då liksom man pratar med den insidan, pratar med sälj om det finns något sånt, grundare och såna här bitar. Och sen då, om man har chansen, ut och träffa kunderna. Höra liksom så här, men varför är du nöjd? Varför valde du? Vad är det du gillar? Hur såg processen ut? Bara liksom ta den här tiden och förstå. Så att man börjar förstå liksom lite så här, vad är det för problem vi löser här? Och varför finns vi? Så att man gör det grundarbetet. Det är en riktig analys från början liksom. Alltså jag tror det är superviktigt liksom. Att man inte direkt hamnar så här, nu ska vi ut på LinkedIn. Är med? Alltså så här, för att det är så här, alltså det kan ju säkert funka och liksom, ibland kan det ju vara att man kan vinna några korta shots där, men någonstans måste du ändå lära dig produkten eller tjänsten och de här bitarna och förstå hur bolaget fungerar. För att så fort du fattat det, då fattar du också vilket jobb marknadsföring ska göra i det här. Annars kan ju risken att du bara tänker liksom att du satsar på helt fel saker, för du har inte ens förstått vilken som är den viktigaste kundkategorin. Just det. I det. Så att där skulle jag börja. Det här med, som du var inne på, där, liksom att intervjua kunder, är det i samband med liksom att man skapar kundcase också? Kan det vara det? De kan man ju slå ihop. Ja. Alltså för kundcase är alltid bra, för att det är alltid bra att kunna... Det är tydligt. Alltså folk gillar ju alltid så här, bara, har du något... Alltså det är bra för säljare att kunna visa lite case. Har du några presentationer med case? Alltså vet, det är liksom... Du kommer ju aldrig ångra att du skapade ett case. Nej, men för det är en sak då, om du är ett möbelföretag, du tillverkar möbler. Det här är vår bord, det här är vår stol, de har de här spexen liksom. Ja. Men om du tjänar mest pengar på, men vi hjälper inredningsarkitekter som köper liksom 100 bord åt gången. Ja, precis. Det är liksom, men alla sådana konfigurationer är ju olika. Ja. Liksom. Så liksom, hur ska man tänka i en sån... För det är samma... Ja, vi kan börja där. Ja, men jag tror det att och där liksom ju mer komplex affären är, som att liksom det inredningsarkitekter i det här fallet då ju mer värdefullt blir ju caset i det. Men sen även inom så här konsument så vill du ju alltid ha liksom testimonials. Såklart. Från människor. Alltså, samma reviews liksom. Det är ju, exakt, det är ju lite så här, för den fyller ju 2 funktioner. Dels så fyller den ju liksom vad vi brukar benämna som social proof. Någon annan säger att jag har köpt den här tjänsten och jag är nöjd. Men sen så skapar den ju också en förståelse för vad vi gör. Sen tror jag lite så här att om man nu, vi säger att man ska göra det här, att man passar på att göra case och få förstå kunden, så ska man ändå så här, för det kan vara lite olika typer av frågor. För i ett case så vill du ju ändå måla successen. Just det. När du lär känna kunden kanske du också vill förstå dina brister. Och då kanske man, alltså är det med, alltså lite så här så att man inte... Jo, för case blir ju också lite, alltså det är ju liksom tvättade. Det är ju ändå en paketering, alltså det är ju ändå en berättelse. Och det fattar man ju. Ja. Men jag tänker det som är intressant med att synliggöra just det här liksom som möbelexemplet. Det är också liksom så här, men vi gjorde det här, de hade det här problemet. Alltså så här, det behöver inte vara allt var success eller fine, men utan det är mer så här lite inspiration också. Verkligen. Så att en annan kund då, istället för att köpa 3 bord, bara okej, coolt, jag kan faktiskt kombinera 100 bord. Verkligen. Eller för att det är den affären man vill åt ju. Verkligen. Och det är då man kommer in på de här high-ticket paketeringarna på något sätt. Verkligen. Så att det kan ju vara ett sätt att visa andra kunder också vad man kan göra. Egentligen, att lite höja blicken. Ja, men exakt. I det här liksom. Så att,
Och det är ju all marknadsföring också som både du och jag jobbar med. Man säljer ju grisen i säcken. Ja. Man säljer ju på trust liksom. Man ser någonting om ett halvår, ett år kanske. Verkligen. Om det funkar. Ja, verkligen. Så är det hela tiden. Och det är ett förtroende som det sen gäller att förvalta och liksom lyckas med. Hur kan man multiplicera det då? Ja, men där har du ju ändå att liksom så här, där är ju marknadsföringens kraft när du jobbar med en liksom innehållsdriven strategi i kombination med betald marknadsföring. Det är ju att om du hittar en innehållsstrategi där du bygger ett intresse och en trovärdighet och en kunskap som människor vill ta del av och sådana bitar, då kan du ju alltid amplifiera den med hjälp av att sätta mediabudgetar bakom. Och det, alltså... Och där är ju liksom, för marknadsföring är ju så mycket. Men den delen av marknadsföring är ju otroligt kraftfull. När du väl har hittat en strategi, alltså rent liksom budskapsmässigt och så som fungerar, då har du ju en otrolig kraft i att kunna få ut det budskapet till rätt människor med hjälp av betald media. Och det är ju verkligen ett sätt att skala upp den här berättelsen som du först kunde nå 100 personer med. Kan du nå 1000 personer med det? Och kan du göra det 5 gånger i månaden under ett år, så kommer de säkert till dig. Men om vi är lite så här strategiska där. För jag tänker, om man pratar med mycket business to business, men det är mycket sådana kunder jag jobbar med. Då är det så här, men vilka kanaler? Nej, men vi vill inte synas på Instagram, vi vill inte synas på Facebook, vi vill inte synas där. Vi vill så här, då är det LinkedIn som är kvar, typ. Så här, för där. Men det är generellt sett rätt tråkigt. Alltså, liksom, vi var inne på TikTok, liksom. För där vill man ju absolut inte vara då, om man är lite mer konservativ. Samtidigt är det ju så att om jag gör ett bra jobb här med den här podden, så kan vi få några 1000 lyssningar. Superkul. Och det är ju jättevärdefullt. För då har de suttit och lyssnat på oss i flera timmar. Tack till dig som lyssnar. Men de shortsen som jag klipper ut och lägger upp på TikTok, de kan ju få, jag tror... vad säger man? Den som har fått mest views, den är uppe på så 750 000. Så det är en helt annan reach. Sen har du en annan typ av konvertering där kanske. Eller bara så här, där har du ju branding-biten. Du kanske inte har det är svårt att direkt konvertera på TikTok som ett exempel. Liksom. Så hur ska man tänka där som ett mer traditionellt bolag? Men där tror jag att, alltså, så här, att den typen av uttalanden, alltså, så här, vi vill inte vara på Instagram eller vi vill inte vara på TikTok, det där är bara... Alltså det där är ett dumt uttalande. Alltså så här, eller dumt är det inte, men det är att det vilar på att man inte har kunskap. Men jag tänker mig att du hör det också. Men alltså så här, där får man ju gå tillbaka till egentligen att så här, alltså, ni ska ju vara där era köpare finns. Om du kollar på en kanal som Facebook till exempel, tillsammans med Instagram, alltså Meta totalt, deras liksom universum i Sverige, så de tillsammans med YouTube har den absolut högsta räckvidden. Jag kan garantera att dina kunder också har ett liv på kvällarna. Och du kan nå dem via Instagram. Och det kostar 1/10 av vad det kostar att nå dem på LinkedIn. LinkedIn är superdyrt. Och du kan ha en högre frekvens, för de kommer vara inne mer på Instagram. För det här är helt vanliga människor. Ja, men det är väl lite det jag tänker mig, liksom, att se personen exakt. bakom. Liksom. För att det är den personen man också knyter en relation till ju. Kontra det här professionella företagscontentet. Och du får ju se lite fortfarande att ditt innehåll liksom så här, alltså du ska ju skapa ett innehåll som är relevant för dig. Det kommer ju inte förstöras av att du syns på en plattform. Jag tror att du snarare kommer framstå som ganska innovativ. Som faktiskt att man tänker, oj, att jag ser dem här. Just det. Vad imponerande liksom. Du sätter ju liksom, trovärdigheten kommer ju i vilket innehåll du kör ut, inte i vilken plattform du är på. Sen kan det ju finnas liksom vissa så här brand safety-skäl. Att du vill ju inte hamna med ditt material på en högerextrem sajt kanske. Alltså du vet, sådana här typer av... Alltså du vill liksom bort från vissa typer av publicister. Du kanske inte vill vara i olika typer av audience networks och sådana bitar. Men att de här typerna av plattformar, att det skulle liksom innebära att du inte togs på allvar. Har jag aldrig sett egentligen. Så att den tror jag är en så här föreställning man ska utmana. Just det. Men med det sagt, man kan ju jobba super effektivt på LinkedIn också. Där, alltså, vi brukar liksom rekommendera då att man jobbar med dels en innehållsstrategi då som ändå är lite autentisk.
Våga när du skriva. säger autentiskt, hur menar du då? Ja, men lite så här vanliga betraktelser, inte en banner om vad det här bolaget gör. Utan liksom kan vi göra, alltså kan till exempel LinkedIn har ett format som heter Thought Leadership Ads. Jag vet inte om du känner till det. Men det är som Spark Ads på TikTok. Alltså man kan sponsra medarbetares inlägg som företag. Så att liksom, om du kan låta dina medarbetare lägga ut saker, sen kan du som arbetsgivare gå in och fråga om att få sponsra det här. Och då kan du köra det mot din målgrupp. Så att du garanterar att det... Så att säga att någon lägger ut något jättebra om någonting ni gjort, eller något event ni höll, eller vad som helst. Och sen kan du bygga en liksom strategi där den här typen av inlägg visas direkt mot din målgrupp. Just det. Men ändå då på en känsla av att det är ett vanligt inlägg på LinkedIn. Det är en väldigt kraftfull annonsformat och det är knappt några som använder det. Okay. Och då kan man jobba med den typen av inlägg, och så jobbar man med att man liksom har en större målgrupp som är liksom hela din TAM, alltså Total Addressable Market egentligen, många människor som du försöker liksom bygga något grundlager i. Sen kan du ha en lite mindre grupp som är liksom alla som visar ett intresse, de som interagerar med ditt innehåll och så. De föder du upp in i en liten liksom... En egen hink. En egen varm hink, så att säga. Och ljummen hink. Exakt. Och där låter du liksom frekvensen gå upp lite. Just det. Så att du har de här som ligger och tickar. Och sen har du den här andra gruppen där du försöker trycka på lite. Och då kan du ändå hantera de här ganska höga priserna i liksom, kostnad per visning som du har på LinkedIn. För att du trycker liksom den höga frekvensen på den lilla hinken. Just det. Och den låga frekvensen på den stora hinken. Liksom. Det är en så här väg framåt. Liksom. Men man ska inte bara... Alltså, du vill ju upp i att nå de här människorna under, liksom, på ett trovärdigt sätt över tid. Så jag tycker fler plattformar. Liksom. Jag tänker på, för du har ju det här ordet som jag har skrivit någonstans, vad är det? Brandformance. Brandformance, exakt. Gällande liksom, kombinationen av branding-biten och performance marketing. Och performance marketing då liksom det här som vi var inne på, liksom 1 krona ut, 2 kronor in lite grann, liksom direkt konverteringsaktigt. Medan branding är ju den här, ja, men, om 10 år så har vi tagit den här positionen i vår nisch. Förklara lite grann den kombinationen. Men sen också när man för in det till exempel, ett konkret exempel som LinkedIn-annonsering, så är det också så att om ett år så vill du ju visa svart på vitt att ja, men vi gick plus på något sätt. Tänker jag. Ja, verkligen. Ja. Det eviga dilemmat. Ja, och specifikt då ett sånt här företag där som inte säljer smink eller Mauris chips. För det gör man ju ofta inte på LinkedIn. Utan det är ju de här som, vi har långa processer. Det är svåra säljcykler. Ja, verkligen. Nej, men alltså så här, och där tror jag att liksom så här, jag brukar prata brandformance, och det kommer ur den här liksom det finns en liksom diskussion inom när man jobbar med marknadsföring som handlar om vad ska vi lägga på brand, vad ska vi lägga på performance. Och det kan ofta bli ganska låst, och man hamnar i liksom både budgetdiskussioner och liksom funkar inte och sådana bitar. Och där menar jag att med en väl tilltänkt liksom innehållsstrategi så kan man hitta olika typer av format som faktiskt driver ett resultat här och nu, men även också bygger en attention kring dig över tid. Så att du försöker hitta liksom den typen av högengagerande innehåll som kan göra de 2 jobben i det. Och det är det jag brukar kalla då typiskt brandformance-innehåll. Som kanske handlar just om att våga skapa den här... Om vi går tillbaka till den här Inet-videon med den krossade datorn. Den kanske det kanske skulle kunna bli en brandformance-enhet. Som faktiskt både leder till liksom en lönsamhet på sista raden. Men även gör att Inet blir lite mer ihågkommet. Just det. För att det är någonting som skapar uppmärksamhet. Det följer med de liksom mekanismer som finns på den här plattformen. Vad folk vill se, vad folk vill göra och sådana bitar. Och du kan göra liksom, så den kan göra det jobbet också i det här. Och likadant kan du tänka som ett B2B-bolag. Att bara, lyckas vi få fram våran vd här? Att liksom prata våran vd här råkar vara jättebra på att prata om de här frågorna. Ofta är de ju det. De är ofta det. Alltså, så här, det är inte ovanligt. Liksom. De brinner ofta för det här. De har blivit vd av en anledning. Så hon eller han kan liksom, så här, komma in här och bara berätta sitt liksom, på ett jäkligt engagerande sätt. Vi sätter den här personen liksom, framför kameran. Och så men det är väl ofta där det blir lite så att säga, svårt. Men då är det lite så här...
vill ni ha resultat eller inte, då får du ställa upp här också. Det är ju lite så här liksom. Ja, men där har du ju också den där resan från liksom en professionell, duktig person, gå igenom den här valley of despair på något sätt och vara cringe, tills man de facto, oj, det här blev hyggligt okej. Ja, verkligen. Och det är ju en lång resa i sig. Det är en resa man får göra tillsammans, men jag tror verkligen på den för att liksom hitta en kombination av, alltså, och jag tycker man ser liksom, särskilt på LinkedIn kan du ju se lite då och då hur helt plötsligt dyker upp någon vd som är ganska duktig på att skriva, som börjar lägga upp små betraktelser och sånt och får en jäkla traction på det. Och själv blir pepp och märker vad som börjar hända. Och men då blir det liksom fueled av trusten som ändå finns kring den personen, för att den personen har jobbat i 20 år kring de här grejerna. Och så att inlägget i sig kanske inte är så super-hype egentligen, men det är så här, fan, vad bra, liksom, för att då talar man till rätt. Och det den gör är liksom 10 gånger bättre än vad någon marknadsförare skulle kunna skriva åt den. Och då kanske det handlar om att hitta liksom en väg och ett format där man kan få den här personen att göra de här sakerna. Alltså, och det är ju inte helt lätt. Nej, för då ska ju den busy liksom, vdn, foundern också ha 1-2 dagar i veckan till content. Ja, exakt. Den är svår att få ihop exakt. också. Och då kanske det handlar om... Då kör man att, AI-klonen istället. Ja, exakt. Man kan köra AI-klonen, man får hitta effektiva sätt, men också så här, få den här personen att inse att det här kanske är en av de mest värdeskapande aktiviteter du kan göra på sikt. Det kanske står i paritet till vissa andra saker. Och det kanske inte liksom är rimligt att kräva 2 dagar då får man ha ett team som stöttar upp. Ja, exakt. Men du kanske kan bygga ett team runt där så att det kanske är nere på 2 timmar i veckan. Och då kanske det är hanterbart. Och det kanske är liksom 2 timmar som kommer skapa högre värde än mycket annat som den här vdn sitter med på dagarna. Eller grundaren. Eller den här jätteduktiga produktchefen som har den här visionen för liksom, varför skapade vi den här funktionen? Alltså vi tar ett B2B-bolag igen liksom. Du är ett B2B-bolag. Du har en produktchef som har skapat världens bästa funktion för som folk som jobbar inom lön på HR kommer gilla. Hur ska du berätta om den funktionen? Ska du lägga ut en animation som säger nu har vi den här funktionen? Eller ska produktchefen berätta om varför man skapade den här funktionen? Någon typ av Apple Keynote. Ja, men liksom så här bara, kolla här, vi tänkte så här. Vi fick höra det här från en av våra kunder. Då byggde vi det här. Nu lanserar vi det brett. Och på samma sätt, du är det här liksom ett väskföretag. Kan du se att kan den som designat väskan berätta varför den ser ut som den gör? Joni Ive. Ja, exakt. Liksom. Alltså lite så här, hitta saker som är liksom intressant att höra om varför den här produkten är intressant. Liksom. Men gör man då det liksom som en insats, en produktion? Eller för det är ju en sak, det är ju det mer traditionella reklam. Och ibland är ju det rätt. Liksom. Att du skapar någon så här supersexy, så här, wow, coolt. Alltså en launch på något sätt. Ju. Men sen har du ju det här kontinuerliga. Liksom, och där blir det ju, där fastnar man ju oftast i liksom, idéträsket nästan. Ja, men jag tror man måste bygga upp en process. Du måste bygga upp en liksom, content-process som egentligen handlar om att du skapar innehåll i cykler. Ja. Och det måste vara lika, liksom, det måste du sätta. För annars klarar du bara av att göra en och sen blir det inte något mer. Och det, är liksom, det beror lite på vad man är för bolag och sådana bitar. Att det kan vara liksom, antingen en månadscykel. Varje månad går man in i den här månaden. Det här är innehållet vi ska producera. Det här är innehållet vi producerade förra månaden som kommer gå live. Och så sätter man det live och man producerar nytt. Så att man hela tiden har, och det är liksom evigt. Eller så kanske man liksom inte har kapacitet till det. Då kan man i alla fall jobba kvartalsvis. Men utifrån samma typ av tänk. Men du måste tänka att det är en cirkel, inte en engångsinsats. För att om du ska skala marknad och marknadsföring idag så är innehållet så centralt i det. Så att om du inte skapar innehållet så kommer du ändå inte lyckas. Ja, men det är väl det jag upplever, liksom, de allra flesta, skulle jag nog våga säga, liksom, mer mogna traditionella bolag där ute i landet. De gör ju ingenting. Nej, jag vet. Men det är därför också så här, man ser ju också det här att liksom, om man kollar på hur byråvärlden ser ut så finns det ju en glitch där också, där de här liksom traditionella performancebyråerna,
som har kunnat leva kanske på att bara göra en bra kampanjuppsättning, de har det ju också väldigt svårt nu, för att helt plötsligt så är innehållet så centralt. Just det. Är du med? Alltså lite det här, och de kan inte det. Och då kräver de innehåll av kunden. Och kunden har inte de processerna heller. Nej, exakt. Alltså så att det fallerar på den vägen. Och sen har vi... Ja, men det är det som är liksom, om en kund kommer till en byrå och säger så här, hej, vi behöver hjälp med det här. Då är det så här, ja men då måste ju du göra det där. Alltså ibland, det måste ju vara in-house. Ja, eller att man liksom som byrå har den här content-processen i det, så att det ligger med. För annars är liksom att den andra sidan är ju liksom, det finns ju mycket content-byråer också. Men som kanske inte har förståelsen för hur performance funkar. Just det. Är du med? Och då är det liksom, då skapar man innehåll som kanske bygger på, inte tar tillräckligt mycket hänsyn till det här med hooks, hur man kollar klart videon, hur du driver en konvertering från videon in, utan det är helt uppbyggt kring kanske mer traditionell storytelling. Just det. Så där finns det ju en glitch liksom, där jag tror att liksom idag när du jobbar med liksom growth och performance, så ska du så måste liksom innehållet och performance sitta ihop i det här, antingen tillsammans med ett jäkligt tight in-house team, eller att man som byrå tar ansvar för båda de processerna i det. När vi kollar på performance, liksom, återigen till så här funnel-gurusarna, liksom. Om man ser de här exemplen, så är det ofta att funneln nästan ska finansiera sig själv på grund av att den liksom, men du köper någonting och sen är det upsell och downsell och hej och hå. Den är lite svårapplicerad på ett företag som har liksom så här, ditt halvårs säljcykel. Och det är high ticket. Och sen så kollar man då på Hormozy där exempelvis. Liksom, okej, han vill sälja sina event bootcamp-grejerna för 100 000. Samtidigt säljer han en bok för 200 spänn. Till alla de som, alltså entreprenörer. Liksom, för att, liksom, där kan han också tjäna pengar. Liksom, finns det någon lärdom där för ett generellt bolag kontra liksom, den här trappan av produkter, eller är det lätt att snöa bort sig där? Jag tror att liksom många av de där, liksom, just de här, liksom, det finns ju många så här marknadsföringsgurus på TikTok och Insta och sådär, liksom, som säljer olika typer av liksom, men de säljer en kurs till slut. En kurs, och i slutändan, liksom, jag tror man lite ska fråga sig där att vad är det de lever på? Och lever de här på andra marknadsförare som drömmer om att kunna skala sin affär? Så ja, det kan vara värdefullt att säkert gå en sån kurs. Alltså så här, och det, alltså, men kunskap är alltid kunskap. Kunskap är kunskap. Hos vårt team till exempel, om någon vill gå en utbildning, så brukar jag alltid säga ja till det. Alltså för att jag tror på att vi lär oss, och vi måste hela tiden hålla våran liksom kunskap. Alltså även om det är någon sjuk snubbe eller tjej som säljer någon kurs för 10 000 där, som bara verkar vara någon videokurs, så tänker jag att låt oss se. Det finns alltid perspektiv. Ja, och liksom så här, det kanske finns någonting där kring innehållsskapande och så. Men en sån person har ju inte byggt ett framgångsrikt SaaS-bolag med en ARR på 10 miljoner euro. Som kanske är någonting helt annat. Liksom. Men det finns ju någon sån här sägning, va? If you can't do, teach. Ja, exakt. Och där tror jag ändå att då ska man nog ändå liksom i den, alltså, har de här high value tickets och så, gå tillbaka till grunden där som vi pratade om här i början, att lite så här, okej, men 95% av marknaden kommer inte ens vara in market. Okej, hur når vi dem? 5% av marknaden kommer vara in market. Finns det någonting vi kan göra för att se till att de inte glömmer oss när de är in market? Vad gör vi då? Hur ser vi till att de inte glömmer bort oss? Hur ser vi till att hålla oss relevanta över tiden? Och sen börja hitta en innehållsstrategi där vi kan göra det här till de resurser vi har. Orkar vi? Kan vi? Hur gör vi det? Hur får vi det här live? Hur pushar vi ut det här? Och sen börja experimentera med olika typer av kanaler och så. Och har ett tålamod i vad är det vi försöker uppnå som bolag, och veta vad allting vi gör, vad det syftar till i det här liksom. Sen så här, det finns säkert liksom exempel på sådana som har byggt den här liksom helt självbetalande fannen i det, men jag men det, liksom, det kommer väl från liksom den här dropshipping kulturen liksom, där man också drömmer som också funkade för 15 år sedan. Men det är alltid så liksom, det kommer alltid finnas gurus som lever på att säga att man har en hemlighet som man får om man köper deras kurs.
Men det finns många människor som också bara är bjussiga med sin kunskap utåt. Och så kan man börja experimentera med det själv och gå tillbaka till liksom principerna som marknadsföring handlar om. Ja. Som handlar om att få en människas uppmärksamhet och förtroende. Just det. I liksom i hela kundresan egentligen. Nej, men, och liksom de mänskliga värdena är ju de samma alltså på ett sätt, men vi sitter i en helt ny verklighet. Det är ju därför vi sitter här idag. Ja. Och det känns som att ingen riktigt har koll i den hela paletten av möjligheter här. Någon är bra på det, någon är bra på det, någon tänker så här, någon tänker så där. Ja, jag håller med. Vart ska vi prata om nu då? har vi någonting vi inte har pratat om som du tycker är väldigt relevant och viktigt för en marknadsansvarig eller en entreprenör eller liksom någon som sitter som en beslutsfattande person i ett företag, oavsett storlek, du får välja, som är så här lätt att missa? Ja, men det är väl lite som så här, jag tror verkligen så här, vi var inne lite på det där, men liksom, alltså, jag tror ändå att om man är marknadsförare, liksom så här, att och ska överleva, alltså så här, alltså som att det händer ändå väldigt mycket att liksom marknadschefer sparkas och så, alltså det är ändå en ganska utsatt roll liksom. Och där tror jag att lite så här att jag tror verkligen att man ska våga liksom ta de här diskussionerna kring vad marknadsföringen kan göra och inte göra. Och att inte hamna heller i en liksom situation där, alltså man måste ta med varje organisation på en resa. Och det gäller också om man är entreprenör och ska anställa någon inom marknad. Som en resa som handlar om att liksom så här, vi tror att om vi är mer kända och om folk har ett högre förtroende för oss, så är det större chans för oss att lyckas som bolag. Och vissa av våra marknadsaktiviteter kommer syfta till det. Sen kommer vi ha andra typer av marknadsaktiviteter där vi letar efter det här förhållandet där vi kan skala. Som man ofta kan hitta till viss del. Men att liksom när man hittar det, så tror jag att det är väldigt lätt då att liksom, vi säger att man typ så här, alltså, och det är vanligast att du hittar inom B2C liksom, men att du kan ju hitta den här situationen där du skalar din produkt väldigt lönsamt, alltså att du tar in nya kunder för en kostnad och du vet att den här kunden kommer jag tjäna mer på. Ja, men du har en snabbrörlig sån här bollkeps eller vad det var som men tjänade miljarders och liksom, liksom. så här, det går jäkligt bra. Men för det är så här impulsköp. Ja, och folk köper den och du har en hållbar kack kring vad den kostar och sådana bitar. Men cost to acquisition ratio. Customer acquisition cost. Och liksom så här, och då liksom så här, och vad är det då som alltså så här, och vad ska du passa på att göra när du hittar det där läget? Då är det väldigt lockande att bara trycka in mer och mer i performance för det här. För att då får du snabba pengar, du får pengarna tillbaka, du växer och sådana bitar. Men det som alltid händer då är att du kommer nå en platå. Och det här har jag sett massa gånger. Att liksom efter ett tag, så fast du stoppar in mer pengar så säljer du inte mer. Och du börjar se en avtagande liksom, marginalnytta egentligen i marknadsföringen. Och du kommer efter ett tag så märker du att du inte ens går och gör någon vinst på det här eller någonting. Men ofta sker det här så gradvis också, så att du märker inte förrän efteråt att oj, vad hände? Varför blev allt så dyrt helt plötsligt, sådana bitar? Och då gäller det att ta ett steg tillbaka och fråga sig lite så här, okej, men nu måste vi måste också bygga vårt varumärke här. Och det här har jag sett flera gånger. För då har du ju de facto en kampanj längst ner i fannen. Exakt, för egentligen har du en ner i fannen och till slut har du tömt ut den. Och du måste de som redan var ute och leta, så att säga. De vill ha den här grejen. Du måste börja bygga en trovärdighet tidigare så att du kan konvertera folk ännu billigare när de väl kommer in. Just det. Och det gör du med hjälp av ditt varumärke och de här bitarna. Och det lättaste tillfället att bygga varumärke, det är när det går bra för bolaget. För då är alla, alltså, oavsett om du är liksom finansierad av dig själv eller av investerare eller sådana bitar, så är det så här att när alla siffror pekar åt rätt håll, då är det mycket lättare att ta de här diskussionerna i att göra investeringar som inte bara syftar till att få tillbaka pengarna här och nu. Och om du lyckas få till det, då kommer du skapa den här långsiktigheten i bolaget som gör att när det blir sämre tider är det ditt bolag som överlever. För då är det de starka varumärkena som överlever. Men du har en större hink av ljumna och du har en större hink med människor där. Och man måste verkligen få till det. Och det är den typ av bolag som blir riktigt, riktigt framgångsrika.
att satsa liksom och bygg liksom, hitta möjligheter att bygga det här varumärket parallellt med de rent säljdrivande insatserna. Då bygger man för en långsiktighet liksom. Och jag har sett det flera gånger och liksom, jag har också sett hur bolag har hamnat i att man har varit i det här liksom i ett liksom nästan performance-träsk lite för många år och det har börjat gå neråt. Just det. Och när allting börjar gå neråt, då är det ganska svårt att gå till liksom ägare eller styrelse och motivera att då börja göra en insats. Du vet, den bara, men vi måste börja bygga vårt varumärke och så också. Att då är det lite så här, då har alla panik. Ja. Du vill göra det i uppförsback. Eller, ja, men du har kanske inte den här budgeten och du har inte späcka med i 12 månader. Du har liksom spräckta, liksom, du har stress från ägare och sådana bitar. Att liksom så här, du vill göra det här i tid. Liksom. Och där tror jag att man som marknadsförare har en roll att hela tiden liksom dra personen tillbaka till att låt oss göra det här också. Inte sluta med våra superframgångsrika liksom, kampanjer på TikTok och Meta nu där vi har liksom superoptimerat content som bara driver försäljning. Men vi ska göra de här grejerna med. För att då bygger vi en framtida försäljning. Just det. Det är ju egentligen det är när du bygger i liksom, alltså egentligen är varumärke, alltså investeringar i varumärket. Ja, men då är det sponsridrosplatsen också. Ja, liksom och du investerar i ett framtida kassaflöde. Ja. Det är det. Det är bara att du inte får det lika tidigt som liksom performance marketing är väldigt bra på den här nudgen. Medans liksom, när du jobbar brand och sådana bitar så vill du liksom påverka folk under en längre tid och minnas över den. Skulle du säga att marknadsförare är bättre på delayed gratification än säljgänget? Det beror på vilken typ av marknadsförare man är. Ja. Det finns ju många som fastnat i att bara... alltså det finns ju många marknadsförare som inte kan varumärke, faktiskt. Nej, men jag tänker liksom, du har ju å ena sidan liksom som ICA, hur har man typ köpt 20 år med den här liksom pseudo-tv-serien. Där snackar vi ju långsiktighet och brandbuilding. Liksom. Verkligen. Men sen så kombinerar de ju med liksom, nu har vi rabatt på falukorv. Absolut. Så att det är ju en väldigt vacker kombination egentligen. Ja, och det är det ju liksom. Och du kan ju jobba med liksom att med den... Det är liksom, jävligt dyrt. Ja, det är det ju. Eller högt kassaflöde kräver det. Men liksom så här, du kan ju jobba med en liksom kombination av just liksom så här, alltså lite som vi kommer tillbaka till brandformance. Du kan ju bygga liksom pris och erbjudande och någonting större på samma gång. Det är en väldigt intressant kombination. Just det. I det här. Och den typen av... det är inte det ena eller det andra. Utan det är att hitta båda. Men det är väldigt lätt också att hamna i en situation. För att du kan hamna i en väldigt bekväm situation som både marknadschef eller marknadsförare när varje krona under en period ger x kronor tillbaka. För då sitter du ju... Alltså, då har du ju svaret på frågan, vad ger det här egentligen? Jo, men det ger så här mycket. Men om du vill säkra på att du gör det på lång sikt så måste du göra vissa andra saker också. Under tiden medan du har det här läget. Och där ska du lägga din argumentation då. Jag tänker som ICA-exemplet där. Ja. Men de skulle väl förmodligen kunna inte göra några reklamfilmer nu på några år. Ja, och det skulle inte påverka deras försäljning överhuvudtaget. Det vore intressant att se liksom så här någon... Alltså, men jag bara liksom, diskussionen däremellan, liksom marknadsteamet med budget och visioner och sen så här, ja, men, alltså, teoretiskt sett skulle man kunna kapa kostnaden kortsiktigt. Ja, på kort sikt skulle man definitivt kunna göra det. Sen har ju konsumenter ganska dåligt minne. Alltså så här, det har ju också visat sig att marknadsföring, alltså om vi går tillbaka till det här, vad handlar det om? Att jo, men du vill ju in i liksom hjärnans Google i det här. Och en faktor som påverkar jättemycket om folk minns det är ändå share of voice jämfört med dina konkurrenter. Och de skulle ha, alltså, och om ICA slutade synas och alla andra syntes, då skulle det skulle vara ganska, alltså även kortsiktigt. Men det är klart att liksom... Ja, men ICA är väl också generellt sett imorgon, liksom. Den dyraste, liksom, är väl liksom den förknippelsen jag har på något sätt. Ja, men det är fräscha butiker, bra chark, men det är dyrare liksom. Ja. Sen har du Sabis här på Östermalm som är ännu värre liksom. Och Lidl och Coop, och de har ju apropå liksom paketering och sådär, de syns ju inte alls lika mycket. Nej. Men sen är ju frågan liksom... Apropå direktkonvertering eller inte. Ja, men där är också så här, ICA har ju ett väldigt starkt reklamkoncept också. Och lite så här, för att jag undrar hur mycket Coops och ICAs marknadsbudget egentligen skiljer sig.
Alltså, min bild är ju att Coop också har en mycket liksom svagare innehållsstrategi än vad ICA har. Det är alltså, det är min bild av det där, att lite så här att de ska ju verkligen ha beröm för att ha hållit kvar i den här. Och det, samma skådisar till mångt och mycket. Det är också häftigt och imponerande, och liksom det är ändå måste vara några duktiga liksom, marknadschefer som har liksom försvarat det där genom åren, att man inte byter. Alltså, det är också populärt bland marknadschefer att gå in och göra en förändring. Men att man inte gjort det inom det där. Medans Coop har ju svårt att nå fram, va? Ja, men det blir ju också en väldigt tydlig varumärke. Jag tycker det blir en tydlig kontrast, för jag tänker liksom med de andra, just när det kommer till tv-reklam också, som kanske inte vare sig din eller min så här, huvudexpertis, men just så här, du har det här långsiktiga liksom, och sen så har du vissa som så här, det byts, man märker att de byter byrå typ vartannat år liksom. Och det blir väldigt spretigt. Alltså den här långsiktiga röda tråden är ju väldigt viktig på ett sätt för brandbuildingen. Liksom. Verkligen. Och där tror jag lite så att när jag har jobbat med tv-reklam så har man ju också sett lite så här samma mönster där. Och det här vet väl alla de här liksom reklambyråerna som är helt nischade på det också. Så här, det här med att liksom, om du får upp likabilityn på din reklamfilm så följer massa andra kopior med. Vilka är liksom att de kommer ihåg ditt varumärke, de minns vem det var ifrån och sådana bitar. Att lite så här att den, och hur får du upp likabilityn? Jo, men du skapar ett innehåll som människor gillar. Ja, men du har ju också samma skådisar som exakt, är lite, så här, lite tokiga och roliga. Liksom. Så det är en intressant liksom, väg liksom, att gå i det där. Men sen ska man inte heller underskatta att bara se till att folk minns din logga. Ja. Och där missar ju många inom liksom så här att om ingen minns att det var du som var avsändare så är risken att, särskilt om du inte är kategoriledare, så är risken att de tror att det var att det var kategoriledaren de såg reklam för. Ja. Du vet att lite så här att bara har du sett den här reklamfilmen, så säger folk, vad var det för? Och så säger de den som är kändast. Ja, så här, var det OLV när det var Estella? Ja, exakt. Liksom. Och liksom, så är det med chipsreklamen, tycker jag ingen aning om vilken som är vilken. Jag tycker vi har pratat på bra grejer, men jag tänker liksom avslutningsvis, i företag så finns det ju som sagt många. Du var inne på det på LinkedIn, att man kunde sponsra medarbetarnas inlägg och så vidare. Om man sitter nu då i liksom ett företag och vill på något sätt antingen bidra till success, eller om man som företagsledare vill att teamet ska bidra till företagets success på grund av att man vill växa, liksom, löneförhöjningar och liksom, ta sig ur jobbiga konjunkturer och annat. Liksom. Finns det några smarta liksom, success stories eller guidelines där som du ser framför dig? Nej, men jag tycker att man... jag tror att det är bra att som bolag skapa sig en bra bild vad man vill uppnå. Alltså lite så här, om man nu tänker så här, men vi tror att LinkedIn skulle kunna vara en bra strategi för oss. Att inte bara bestämma sig för att man vill det, utan också frigöra tid och rum och resurser. Och är det internt genom att förändra arbetsuppgifter, alltså göra den vägen, anställa. Eller är det externt genom att ta in hjälp? Resurser den vägen. Ja, för det blir många som blir väldigt så nej. Alltså väldigt många som är rädda ju. Ja, det är alltså så här, alla är ju inte Mauri. Nej, alla är ju inte det. Och lite så här, men hitta lite så här, okej, det här vill vi göra. Kan vi göra det här, och vad kommer det då leda till för oss som bolag? Lite så här, att man bara liksom, men att man då också frigör tiden och resurserna för att genomföra det. Och sen har långsiktigheten. Att lite så här, att om det var lätt att bara sätta igång och sen bara skratta hela vägen till banken, då skulle ju alla göra det. Det är för att det är svårt, som att det är därför det finns en sån otrolig uppsida när du väl har tagit det igenom. För då är du ett av de här bolagen som har tagit det hela vägen och faktiskt liksom, särskilt då om du går in med att göra en liksom, vi ska skapa ett innehåll som skapar ett värde mot dem vi når. Sen så här, vägen dit, den får vi se, men vi ska tillsätta resurserna för att lyckas med det här. Och om du lyckas med det och tar det hela vägen, då kan man liksom som halvstort bolag skapa mer impact och mer liksom få större effekter än vad ett jättestort bolag kan få ur sig. Alltså du kan ju kolla på liksom så här, du kan ju vara ett litet bolag, du kan få ur det mer än Ericsson. För de lyckas inte heller med sitt marknadsteam där. Liksom. De kan inte få ur sig någonting i sina långa processer och så. Ni kan vara ett team på
Två pers plus en byrå får ut mer grejer. Ja. Och ni kanske råkar vara i samma industri här. Jag tror just Ericsson och liksom hela det så här gamla industri-Sverige, det är väldigt, väldigt svårt att få någonting som är inte torrt. Ja, men exakt. Och det är liksom så här, och då är det liksom så att det finns så mycket utmaningar du kan göra. Du kan vara att liksom så här, säg att ni är ett IT-konsultbolag. Så här, det finns ju många sådana. Ni är 200 anställda. Ni skulle kunna liksom slå de här IT-konsultbolagen som har 10 000 anställda med ert marknadsarbete. Bara genom att liksom bestämma er för att jobba liksom jäkligt effektivt, bestämma er för vad som är viktigt, jobba liksom, antingen supereffektivt in-house eller ta in någon partner som ni jobbar med. Ni kanske gör en investering på det här som där den totala investeringen är liksom ett par 100 000 i månaden. Och ni kommer få en impact så att ni syns mer än er konkurrent som är 40 gånger större. Tror jag. Faktiskt, som kanske hamnar i de här långa processerna som har budgeterna och så, men fastnar i liksom den komplexiteten istället. Just det. Så att man ska utnyttja sin storlek till att kunna trycka ur sig mycket, inte vara så rädd för att synas och tänka att folk glömmer ändå allt ändå. Vad tror du om liksom byrå versus att bygga upp eget team in-house? Du har egen byrå då? Ja, men alltså jag tycker att båda liksom modeller är intressanta. Liksom så här, det jag tror man ska passa sig för är att liksom börja bygga upp in-house om man inte vet vad man behöver. För rätt vad det är så sitter du där med ett team som har fel kunskaper. Just det. Alltså, du måste ju alltid ha någon på. Alltså, så här, men just om man tänker så här, alltså, många bygger upp, om man skulle bygga upp en hel liksom, produktionsteam in-house. Men jag kan ju tänka mig som ICA som ett exempel. Ja. Det är väl en byrå som hjälper dem med det. Men jag menar, när de väl har konceptet och de har sett vad som funkar så skulle man ju kunna bara, men vi köper den här delen, vilket de och kanske har gjort. Det är ju många bolag som gör liksom så här. Sen kan de ju dock hamna i sen att de liksom går lite torrt. Ja, och sen måste de ta in byrå ändå och sådär, men liksom, jag tror att det där går lite trender. Alltså lite som vi pratade innan, liksom, så här, jag tror att alla olika lösningar kan funka. Men att liksom så här, det är också lätt att hamna i som bolag att man har byggt upp en marknadsavdelning som har fel kompetens. Och så måste man ta in resurser också utöver det. Och då får man väl se över lite. Så att, alltså bara så att man anställer med rätt kompetenser. Liksom. Just det. Sen tror jag att, liksom så här att det finns bra lösningar för allt liksom, i det där. Båda vägar framåt. Våga springa och testa. Ja, men faktiskt är det lärdomen här på något sätt? Alltså. Hoppa från 8:e våningen med Inet-datorn i famnen. Exakt. Det är där vi börjar. Nu har vi väl avslutat den här podden flera gånger tror jag. Men liksom, har du några så här, superintressanta case från de företagen där du har jobbat som marknads? Liksom, för att så här, det är ju längre horisonter generellt sett när det handlar med marknaden. Men liksom, vad är det snabbaste resultaten och vad minns du som det här var coolt? Det kanske inte funkar nu, men som ni körde någon cool story. Nej, men alltså, när jag var på doktor.se så vi var ju alltså på den här liksom marknaden för digitala vårdtjänster så fanns det liksom Kry som var då den största varumärket. Det var ICA i branschen. Ja, och så var vi liksom så här hack i häl med det där och så. Och vi kom från början från en liksom, vi jobbade väldigt hårt med en liksom digital approach i marknadsföringen och liksom letade olika liksom kanaler som Google och Meta och de här bitarna. Och där började vi efter ett tag se den här situationen så som jag beskrev tidigare, det här att vi hade svårt att hitta folk som var intresserade av våran app liksom, trots de budgeterna och så som vi hade. Och vi gjorde då en skiftning i att liksom även börja liksom investera mer och mer i att folk skulle känna till oss och veta att vi finns. Och till en början så gjorde vi liksom reklamfilmer där vi liksom introducerade digital vård som koncept och så väldigt mycket. Och det vi såg då var lite så att då byggde vi bara kategorin. Du vet att folk bara, men precis det här jag nämnde, men folk hade sett det, men kommer du ihåg att det var doktor eller tror att det var någon annan liksom. Ja, men det hjälper ju alla, då blev det lite så att vi byggde hela kategorin och då gjorde vi en skiftning tillsammans med våran reklambyrå då som var väldigt duktig, klarsynta i att liksom så här, vänta nu, vi har ju ett jättevanligt namn. Alltså vårt namn förklarar exakt vad vi gör och det är ju generiskt, vilket är en nackdel, men det är också väldigt tydligt vad vi gör. Så vi började göra liksom reklamfilmer där vi bara sa vårt varumärkesnamn. Så vi gjorde jättemycket reklamfilmer som bara var så här doktor.se. Och så sades det på olika sätt liksom.
Och när vi började göra den typen av reklamfilmer, där liksom återigen då bara, där vi bestämde oss för syftet med den här filmen är bara att folk ska komma ihåg oss. Just det. Vi har inget annat mål. Bara brandbuilding. Liksom. Exakt, det kan vi ha med andra enheter. Men syftet med den här är bara att de ska komma ihåg doktor.se. Då såg vi hur allting släppte. Och vi hämtade in dem, man gör ju massa mätningar med liksom aided awareness och sådana här bitar, hur mycket man syns och så. Och vi stängde nästan hela det gapet, vi liksom etablerade oss superstarkt i det. Och jag tror att det lever kvar än idag. Där liksom, jag har ju inte jobbat där för många år nu, men jag ser fortfarande det som ett relativt starkt varumärke i den kategorin, tack vare det arbetet vi gjorde. Vilka kanaler var ni i då? Det var ju allt alltså. Ja. Allt från liksom både digitalt och tv. Både liksom TV4 och hela Discovery Network och utomhus och allting. Liksom. Jag kommer ihåg, du minns också, Ernst-Hugo Järegård, var det? Postbanken? Ja, exakt. Den är också intressant. Ja. Och så här, det där är intressant, liksom, just det där. Men det egentligen handlar om är att man bestämmer sig för att någonting ska göra ett jobb och inte flera jobb samtidigt. Och jag tror att det är det som lite hela den här diskussionen egentligen handlar om, att liksom så här, ibland ska du göra jobbet att driva sälj, ibland ska du göra ett annat jobb. Och bestämmer vi oss för det så kommer vi göra annorlunda än om vi försöker ta det här säljet in i det där. Och det tror jag är liksom så här, det är alltid värdefullt som marknadsförare att förenkla på det sättet. Bra slutsats. För det är det svåra när man säljer till exempel IT-tjänster som kan göra allting. Du har en Swiss Army Knife. Men det är svårt att marknadsföra liksom alla uspar där i en skön paketering. Du måste ju välja en. Liksom, den får plats i fickan, eller vad vet jag. Eller MacGyver kanske. Nej, men exakt. Jag håller med. Ta MacGyver bara och sätter. Om man vill jobba med dig eller lära sig mer om vad du håller på med, vart tar man vägen då? Ja, men antingen bara leta upp mig på LinkedIn, Leo Heibel, skriv där, eller besök hemsida heibelgrowth.com och ta kontakt där. Så att det är bara att höra av sig. Coolt. Ja, tack för att du kom hit. Tack själv. It starts with a spark in the dark, a whisper, the question you chase, it cuts like a scissor. What if, what's next, where do we go? Through wires and words, let the signal flow. Build it, break it, try again, on a loop that never ends. Find the truth inside the trend. This is the Curiosity Code, where ideas explode, where stories are told. Robert's podcast, the heart of the stream, connecting the tech, the human, the dream. Algorithms dance, but the soul still speaks. In the chaos of clicks, find the voice that peaks. Experiment, fail, then rise from the mess. Growth isn't linear, it's a game of chess. Measure, pivot, learn the play. Chase the dawn of a brighter day. Break the noise, find your way. This is the Curiosity Code, where